God morgon och varmt välkommen ska du vara till Transportforum 2021. I år på en plats nära dig via det digitala formatet. Jag heter Karin Klingenstierna och jag är förmiddagens moderator. Hoppas att du har hunnit bekanta dig med plattformen och upplägget här. Konferensens hemsida är ju din port in till program, sessioner, utställare med mera. Två praktiska saker innan vi sätter igång. För det första, håll din kamera avstängd under sändningarna. För det andra, chatten öppnar efter lunch. Den kommer att vara avstängd under förmiddagen. Men när sessionerna kör igång har du alltså alla tillfällen att ställa frågor och lämna synpunkter så dags. Ja, ett helt nytt format, men väldigt mycket är sig ändå likt för er som har varit med på Transportforum förut. VTI är arrangörer och VTIs generaldirektör Thomas Svensson kommer nu att hälsa alla välkomna. Hej Thomas! Tack Karin, statsrådet, kära kollegor, mina damer och herrar. Varmt välkomna till Transportforum 2021. I år ordnar vi Transportforum faktiskt för 38:e gången. Och den här gången har vi ställt om, som ni förhoppningsvis har märkt. Och vi genomför konferensen helt digitalt. Och i dagsläget är vi närmare 900 deltagare och anmälan är fortfarande öppen och kommer så vara under hela konferensen. På Transportforum så står forskning och utveckling, kunskap och innovation i centrum, precis som vanligt. Behovet av bra beslutsunderlag för att kunna hantera de stora utmaningarna inom transportområdet har förmodligen aldrig varit större än vad de är idag. Under året har vi utmanats utav den rådande pandemin. Flyget, kollektivtrafiken har ställts inför stora prövningar, resmönster har ändrats och nya lösningar har tagits fram. Samtidigt kvarstår klimatfrågan som vår stora utmaning. Elektrifieringen är central för övergången till ett fossilfritt transportsystem. Staden förtätas och utvecklas och det ställer krav på nya mobilitetslösningar som vi måste ta fram. Så vi har sannolikt ingen brist på viktiga frågor att diskutera och belysa här under Transportforum. I år har vi 27 sessioner med närmare 100 föredrag att se fram emot. Så jag vill därför tacka våra 11 ämneskommittéer som har satt samman sessionerna och som i år på grund av det format vi använder har tvingats att prioritera ännu hårdare bland alla intressanta idéer och förslag som har kommit in till oss. Vi är också väldigt tacksamma för att vi har så många kompetenta och engagerade sessionsordföranden som jobbar med sessionerna och ser till så att behållningen blir så mycket större än enbart summan av de enskilda föredragen. Så tack ska ni ha för det jobb ni har gjort och det jobb ni kommer lägga ner under konferensen. Vi kommer också ha en utställning. Den här gången blir den digital där olika aktörer berättar om sin verksamhet i en egen monter. I montrarna kommer vi även ha ett antal olika aktiviteter så passa på att besöka vår digitala utställning i någon av pauserna eller efter konferensdagens slut. Idag under lunchen kan ni träffa Transportmyndigheternas generaldirektör i livesändning som görs från den myndighetsgemensamma montern. Och i VTIs monter får ni lite senare under lunchen reda på vad som har hänt och vad som är på gång inom vårt nationella cykelcentrum som VTI är administrativ värd för. I pausen i eftermiddag klockan 14:30 så kommer vår infrastrukturminister Thomas Eneroth att svara på frågor som ni som deltar på konferensen har skickat in. All information om alla aktiviteter här i montrarna och vad som händer under konferensen och hela programmet hittar ni naturligtvis på vår egen eventsida. Varje år så utvärderar vi Transportforum och i år är vi självklart särskilt intresserade av hur det här har fungerat. Så vi vill därför uppmana er alla att svara på en enkät som ni kommer att få via mail i direkt anslutning till konferensen. Så avslutningsvis vill jag också tacka vår projektgrupp med projektledare Fredrik Hellman i spetsen som har jobbat extra hårt den här gången för att Transportforum ska kunna genomföras även under de omständigheter som vi nu har att hantera. Så med de orden så vill jag återigen hälsa alla varmt välkomna till Transportforum och lämna över ordet till vår moderator Karin Klingenstierna. Tack så mycket. Tack så mycket Thomas och tack för förtroendet att få vara med den här spännande förmiddagen. Ja hörni, här är vi på Linköping konsert och kongress. Några få personer på plats, naturligtvis med behörigt avstånd från varann. Men nu vill vi väldigt gärna ha kontakt med er. Det är Mentimeter dags.
Så gå till www.menti.com och där knappar du in koden 41 33 69 9. 41 33 69 9. Vi undrar ju om ni känner som vi, det är lite nervöst och lite annorlunda det här att gå digitalt. Men om man har många och blandade känslor inför detta, så vi vill gärna se hur ni reagerar. Vi ställer frågan, vad känner du inför ett digitalt transportforum? Ska vi se om vi får kontakt med er, för det vill vi ju väldigt gärna ha. Alternativen är skönt att sitta hemma. Trist att inte träffa folk. Bra att det blir av i alla fall. Var är ni? Jag står i foajén. Där har vi tre personer som gör det. Får vi naturligtvis omedelbart åtgärda. Och sen, det digitala ger nya möjligheter. Ja, så är det förvisso. Fortsätt skicka in era svar lite till. Jag pratade med Trafikverket häromdagen angående samrådsmöten Göteborg-Borås. Där hade man på två digitala samrådsmöten fått in över 3000 synpunkter. Och det är mer än tre gånger så många som man fick från fysiska samrådsmöten, tre stycken, året innan. Så det där digitala, det är också en demokratisering i det och ger naturligtvis andra möjligheter. Men så många av er tycker att det är väldigt tråkigt att inte träffa folk. Och det är klart att det gör vi också. Och det är bra att det blir av i alla fall. Och ni som tycker det är skönt att sitta hemma, vi hoppas att ni ändå har tålamod och ork och följa oss hela vägen fram under Transportforum. Nästa fråga. Årets tema för förmiddagens program är coronakrisens påverkan på staden, och här kommer några frågor med anknytning till det. Kommer pandemin permanent att påverka hur vi reser i staden? Ja eller nej? Det här kommer vi att rådbråka under andra delen av förmiddagens session och också se vilka följderna blir för oss som planerar och tillhandahåller transporter. Ett förkrossande ja har vi fått till där, men också intressant nog 40 stycken som inte tror det. Vi kan naturligtvis prata kort sikt och lång sikt i det här fallet också, men det är ju en intressant diskussion med klar bäring på vårt område med just transportplanering. Vi fortsätter i samma anda och frågar om pandemin permanent kommer att påverka var vi arbetar. Många av oss har naturligtvis kunnat ställa om och sitta hemma och jobba på distans. Det är ju inte alla förunnat att kunna göra så, beroende på vad man sysslar med. Men frågan är hur länge den här effekten sitter i. Vi ska se vad ni svarar här. Ja. 251 personer har svarat ja och 15 nej. Och det är tydligt vart vinden blåser, kan man säga här. Vi tar en sista fråga om pandemins effekter. Kommer pandemin permanent att påverka var vi bor? Vi har ju staden i fokus för vår diskussion också här så småningom. Och dess framtid och dess utveckling. Oj! Det är precis jämnt skägg här. 57 ja och 57 nej. Det bäddar ju för goda diskussioner så småningom här från vår soffa på Transportforum i studion på Linköping konsert och kongress. Vi tar med oss era svar. Du kommer, som jag sa tidigare, att kunna vara mer interaktiv under eftermiddagen då chatten öppnar, och i de respektive parallella sessionerna också kunna ställa frågor och lämna synpunkter. Så vi lämnar detta hängande just nu med en liten övervikt för svaret nej här om att påverka var vi bor, pandemin på sikt. Tack så mycket för era svar. Vi tar med oss dem som sagt och vi går vidare i programmet. Det är nämligen dags för Transportforum 2021 att välkomna Sveriges infrastrukturminister Tomas Eneroth på länk. Då ska vi se om vi får kontakt med Stockholm härifrån. Varmt välkommen Tomas till Transportforum. Tack så mycket. Hoppas tekniken fungerar, och framförallt så himla tråkigt att man inte kan vara på plats i Linköping, för även om det digitala formatet fungerar väl, så får man ändå säga att jag tror väldigt många av oss längtar nu efter att småsnacka i korridorerna, ha speeddatingen som vi haft på Transportforum tidigare och träffa folk och diskutera. Men vi får hålla i, vi får hålla ut, och vi får se till att vi, när vi är klarat av pandemin, kan träffas igen. Och så vi hanterar det digitalt så länge, med de för- och nackdelar det faktiskt innebär.
Ja, det är varmt välkommen som sagt, och jag lämnar över skärm och tid till dig för att kratta manegen inför vår dag. Nej, men tack för det, och tack alla ni som är med. Det krävs ju mer än en pandemi för att stoppa traditionen med att ha den här typen av viktiga event. För det är ju nu Transportsverige samlas, det är ju en fantastisk början på året. Men vi gör ju det också i ett stämningsläge och i en tid som är ytterst allvarlig. För vi är fortfarande, tycker jag ändå det är viktigt att påminna oss om detta, vi är mitt inne i en pandemi. Vi har en allvarlig smittspridning i hela landet. Vi har en tung belastning på sjukvården. Vi har väldigt många människor som jobbar kanske dygnet runt med att rädda liv och på annat sätt se till att skydda befolkningen från den sjukdomen som faktiskt sprids genom covid-19. Och det ställer oss inför utmaningar vi inte varit med om tidigare. Både när det gäller hur sjukvården och äldreomsorgen organiseras, hur vi ska se till att mötas och träffas, vare sig det är på konferenser eller i arbetslivet eller nu under julhelgerna. Men det ställer också samhällets strukturer inför stora utmaningar, och min utgångspunkt som infrastrukturminister har ju från början varit dels regeringens generella att vi ska rädda liv, förhindra smittspridningen, rädda jobb och rädda företag. Men i transportsystemet se till att vi ändå kan upprätthålla det som är samhällsviktiga transporter. Det är helt nödvändigt. Vi är ju ett exportberoende industriland. Vi måste säkerställa att vi har livsmedelsförsörjning, att transporterna kan fungera i ett läge då faktiskt gränser stängde. Och vi måste också se till att alla de som inte kan jobba hemifrån kan ta sig till jobbet på ett säkert sätt. Och att de som arbetar med transporter kan jobba på ett säkert sätt, inte minst inom kollektivtrafiken. Och därför bjöd jag tidigt in väldigt många aktörer i hearingar och i sammanträden i början av pandemin. Från flygets aktörer till godstransporter, till persontransporter, till sjöfarten. För att lyssna in både tankar, idéer och önskemål och vilka insatser som kommer att behöva göras. Och vi fick jobba intensivt i början med att sortera det som var akuta insatser. Kreditgarantier till flyget för att förhindra konkurser, till det som kanske är långsiktiga insatser som krävs för att man efter pandemin ska ha bra förutsättningar att komma ut och vara en aktör som har råd och utrymme att faktiskt kunna ställa om till elektrifiering eller biobränsle eller andra viktiga investeringar för att klara klimatmålen. Och jag vill passa på här inledningsvis till alla er som är med här idag och tacka. Tacka för det fantastiska samarbete som varit under pandemin inom Transportsverige. För vi har ju kunnat se hur nya samarbetsformer har öppnats upp för att vi tvingade till det. Den intermodalitet vi ofta har pratat om på konferenserna tidigare har ju blivit väldigt tydlig nu när vi måste hitta nya transportkedjor för att se till att vi klarar en situation där det ibland har varit förarbrist, containerbrist eller där lastbilar fastnade i Mellaneuropa och vi fick förhandla fram green lanes på Europanivå som skapade förutsättningar för effektivare transporter. Och jag tror att det här samarbetet både på europeisk nivå men inte minst här hemma i Sverige har varit otroligt viktigt att bära med sig. Och från regeringens sida har ju vi velat kvittera det genom både generella insatser, korttidspermitteringar, stöd till kommuner och regioner i form av generella statsbidrag, YKB, väldigt aktuellt just nu, men att se till att dispenser inom alla olika transportslag ges på ett sätt som gör att man kan upprätthålla kapaciteten och använda de resurser som man behöver. Men vi har också gjort specifika insatser. Jag nämnde tidigare kreditgarantierna, det finns ju också EKN för sjöfarten. Vi har infört något så unikt som allmän trafikplikt. För det är klart, i ett läge där jag tror Trafikverket skrev att allt reguljärt flyg mellan länder har upphört, så säger det någonting om hur utvecklingen faktiskt har varit. Och vi ser nu i Swedavias rapporter hur kanske 85-90% av flyget har uteblivit. Och det slår på inte bara Swedavia, på regionala flygplatser, på Luftfartsverket, på hela Transportsverige. Och där fick vi inrätta allmän trafikplikt, se till att ha extra stöd till regionala flygplatser och nu, strax innan jul, se till att vi har temporära beredskapsflygplatser så vi snabbt kan skicka och transportera patienter eller personal eller sjukvårdsmateriel om det skulle visa sig vara nödvändigt.
Det här tillsammans med öronmärkta statsbidrag till kollektivtrafiken eller förändringar i sjöfartsstödet så att vi stärker och ger rederierna rätt förutsättningar. Det är några exempel på de insatser vi nu fått göra för att Transportsverige ska fungera. Att vi ska kunna upprätthålla både viktiga godstransporter men också samhällsviktiga persontransporter, vare sig det är inom kollektivtrafiken eller när det gäller samhällsviktigt flyg till exempel. Så jag vill tacka alla er som har varit med och arbetat och just nu också gör det. Pandemin är inte över. Och även om vaccineringen nu börjar och vi ser ljuset i tunneln och ser och kan drömma om en kanske sommar eller en höst sen när vi kan återgå till något mer normala resvanor och transportmönster, så är det ändå en bra bit dit. Och vi måste göra vad vi kan för att förhindra smittspridningen. Och att ordna konferenser på det här sättet är ju ett viktigt sätt. Men att också se till att vi upprätthåller transportkapaciteten är minst lika viktigt. För det är ju också så att utmaningarna väntar ju inte för att vi har en pandemi. Jag tycker en av de största utmaningarna vi har inom transportvärlden, ja, det är ju att faktiskt klara klimatkraven. Med de tydliga ambitionsnivåer vi har i Sverige om att vi ska minska utsläppen till 2030 med 70%. Att vi ska ha netto noll 2045 och att det stora betinget ligger i transportsektorn. Ja, vi kan inte använda pandemin som ursäkt för att skjuta på vare sig nödvändiga investeringar eller viktiga omställningsarbetet. Det sker ju en del delar utav världen. Vare sig det varit Donald Trump eller om det varit i Europa eller faktiskt här i Sverige, så träffar vi på företrädare som säger att kan vi inte vänta lite med klimatomställningen, vi är mitt inne i en pandemi. Klimatomställningen väntar inte. Det tickar på. Parisavtalet gäller och vi måste säkerställa att vi har ett högt tempo i den omställningen. Så här får ingen tveka. När van der Leyen lanserar Green Deal, när vi har Recovery Fund, när vi har stora insatser både på europeisk nivå och inte minst här i Sverige för att bli världens första fossilfria välfärdsland, ja, då är det en tydlig signal till inte bara Greta Thunberg utan till alla de miljontals människor världen över som är oroade över klimatförändringarna. Vi har fantastiska förutsättningar i Sverige och vi har dessutom ett näringsliv som numera är committat i att göra en sån omställning genom arbetet med Fossilfritt Sverige. Vare sig vi talar sjöfarten, flyget eller fordonsindustrin, ja, där gör man nu stora åtaganden. Låt oss nu hjälpa till så att Sverige kan bli den där permanenta världsutställningen som jag ofta pratar om, där vi visar att det är möjligt. Och där vi också visar de som tvekar ut i världen att det här inte bara är möjligt, det ger jobb, hopp och framtidstro. Det är det vi behöver. Och som ni vet så pågår ju många olika processer nu för att både klara klimatomställningen men också rusta Sverige och bygga ett starkare Sverige. Och på mitt ansvar ligger ju inte minst arbetet med det som är kommande nationella plan. Alla vi som arbetar med transportfrågor vet ju att det är bland det roligaste som finns att både ta fram underlaget inför en infrastrukturproposition men inte minst också se och sortera, prioritera, titta vad som ska ligga i nästkommande nationella plan. Och vi har nyligen haft ett par hearingar, det kommer fler och jag välkomnar alla er som är här att vara med i den diskussionen, komma med inspel. Önskemålen är många, förväntningarna är stora och naturligtvis som vanligt är väl önskemålen vida överstigande de ekonomiska resurser som finns till förfogande. Men låt oss hjälpas åt då och titta på vad som kommer att vara viktigast de kommande 10, 15, 20 åren för att vi ska klara att hålla både bygga ett starkare Transportsverige, ett mer hållbart Transportsverige, men också ett närmare Sverige där vi krymper avstånden och där vi ser till att både stad och land faktiskt får ökad mobilitet och bättre förutsättningar att transporteras på ett hållbart sätt. Och nu har vi påbörjat det här arbetet. Den nationella plan som jag presenterade 2018 var ju i sig revolutionerande och jag tänker att jag ska rekapitulera lite och påminna er om det. För då kunde vi presentera en satsning på 700 miljarder kronor. Det var 100 miljarder kronor mer än vad den förra borgerliga regeringen hade levererat. Och det var en nationell plan som innehöll satsningar på Norrbotniabanan, Sydostlänken. Vi började byggandet av nya stambanor med Göteborg, Borås, Lund, Hässleholm, Linköping, Järna. I den nationella planen så stakade vi ut vägen för det som är verktygen för att möta den kapacitetsbrist som vi då förutsåg i järnvägssystemet och som vi nu vet är ett faktum.
Men här fanns också tydlig avisering till sjöfarten med satsningar i Göteborgs hamn, vilket nu är hemma. Fullmäktige i Göteborg har beslutat om sin medfinansiering, så nu får vi en farledsfördjupning i Sveriges och Nordens viktigaste hamn. Malmporten på samma sätt, det vill säga en stark satsning på sjöfarten. Här fanns också satsningar på cykel, där vi för första gången lyfte in ordentligt cykelpolitiken i nationell plan. Här fanns BK4, där vi satsar ordentligt på trafiksäkerheten och på bärigheten i våra vägar. På det här sättet så visade vi med nationell plan att det går att både kombinera vidmakthållande men också viktiga framtidssatsningar som skapar både hopp och jobb. Och vi lyfte in, och det gjorde min företrädare Anna Johansson, bostadspolitiken som ett viktigt planeringsinstrument. Där fyrspår mellan Stockholm och Uppsala skulle kunna ge 50 000 bostäder. Där nya stambanor skulle kunna ge utrymme för 100 000 bostäder. Genom att vi nu involverar kommuner och regioner i ett helt annat sätt än tidigare i den nationella planeringen. Och många av er har ju träffat mig digitalt eller faktiskt under mina resor tidigare under året. Jag har lyssnat in regionernas synpunkter och inte minst fört en diskussion om hur vi kan se till att än närmare knyta planeringsprocessen så att den löper ihop med varandra. Det vi gör kommunalt och regionalt och det vi gör inte minst nationellt. Och det blir ju nog så viktigt i ett läge där vi i norra Sverige nu har investeringar på över 1 000 miljarder. Med LKAB, deras stora satsning med Northvolt, med Hybrid. Det är klart att det är gigantiska näringslivsinvesteringar som i sig kommer att leda till att vi behöver följa upp med infrastruktursatsningar, vare sig det är Malmbanan, Malmporten eller Norrbotniabanan. Och på samma sätt så ger ju detta jobb. Den förra planen 235 000 nya arbetstillfällen, en ny plan väsentligt mer. För det är en tydlig signal om långsiktiga investeringar som behöver göras i Sverige, både för att skapa en bättre effektivitet i transportsystemet men också för att klara omställningen och för att knyta ihop det här landet. Så min utgångspunkt inför det arbete vi står inför det är att se till att vidga arbetsmarknadsregionerna, att vi ska klara utmaningen att både hålla kapaciteten och kvaliteten i vårt transportsystem men också utrymme för nödvändiga nyinvesteringar. Sen finns ju ett antal processer vi tar med i planeringsarbetet nu. Det som inte fanns i föregående arbete, det var ju hela arbetet med godstransportrådet. Och här har det ju skett en revolution i Sverige när vi nu pratar godspolitik på ett sätt vi inte gjort tidigare. Och det är nödvändigt. Sverige är ett exportberoende industriland. Vi måste se till att vi klarar av att kompensera för de långa avstånd vi har med ett än effektivare transportsystem. Och då är godsarbetet helt nödvändigt att både skapa redundans, till exempel uppdraget Trelleborg och järnvägstrafiken ut till Tyskland. När Fehmarn Bält byggs färdigt så vet vi vilken belastning det kommer innebära på Öresundsbron. Nya förbindelser som både gränsöverskridande men inte minst en satsning på att lägga över mer gods på järnväg och på sjöfarten. Och där vi lyft fram hamnarna som ett av de viktigaste arenorna för att hålla ihop transportpolitiken framöver. Och för er som kommer från hamnarna vill jag ändå rikta ett särskilt tack till att många av er har tagit den stafettpinnen och nu agerar mer proaktivt i att knyta ihop transporter och bli en nod i transportsystemet. På samma sätt så kommer mobiliteten i städerna att förändras när e-handeln ökar. Vi märker det inte minst under pandemin och då kommer godstransporterna där att bli än viktigare. Hur ser vi till att de är effektiva, att vi kan samordna digitalt, att de är hållbara, elektrifierade och att vi på det sättet ser till att ändå upprätthålla möjligheterna och kvaliteten att bo i städer utan att det blir trångt. Här krävs än smartare transportlösningar framöver. Godstransportrådet och de regionala godstransportråden är en del i det arbetet vi bär med oss. Med både de ekonomiska instrument vi har, miljökompensation och omlastningsstöd, men också med de erfarenheter vi har, inte minst av Pia Berglunds utmärkta arbete när det gäller sjöfarten. Men vi tar ju också med oss arbetet som vi nu påbörjar med elektrifieringskommissionen. Där jag nu är ordförande i en bred kommission med näringslivsföreträdare och med energibolag och med myndighetsföreträdare och andra som ska se hur vi elektrifierar transportsektorn. För vi vet att det är både transporteffektivitet men det är också elektrifiering och biobränsle som är helt nödvändigt för den omställning vi står inför. Därför så rullar vi nu ut planering för byggandet av 3 000 kilometer elvägar.
Därför ser vi till att vi bygger ut laddstationer och laddkapacitet längs vägnätet. Där inte minst vi nu i budgetpropositionen kunde presentera regionala piloter. Det hoppas många av er är med och vill plocka fram exempel på hur vi regionalt kan ha elektrifierbara transporter som inte minst de också är intermodala. Och till det kopplar vi på geofencing, 5G-uppkoppling. Det vill säga att vi ska vara det land som också leder den tekniska utvecklingen. Detta bär vi med oss både i vårt internationella arbete naturligtvis, men också i planeringsprocessen inför kommande nationell plan. Här ligger också en del i att vara den permanenta världsutställningen. Men så är det också viktigt att tala om att investeringar behövs. För det finns en prislapp att inte investera. Jag vill ändå passa på att säga det. Vi hade 2005 fanns Norrbotniabanan med i nationell plan, men den lyftes ut av en regering som prioriterade skattesänkningar istället. Tänk om Norrbotniabanan hade varit byggd. Vilken betydelse hade det inte haft för Northvolts etablering, för LKABs, för personalförsörjningen längs hela Norrlandskusten, för möjligheten att lägga över mer gods på järnväg eller sjöfart istället för att det blir trångt på E4-an. Jag tror att det är viktigt att inse att det kostar att inte investera. Och vi står inför ett läge där Sverige är över 10 miljoner invånare. Vi behöver vidga arbetsmarknadsregionerna för att skapa goda förutsättningar för män och kvinnor att snabbt kunna ta sig till arbetet, ha korta pendlingsavstånd. Därför behövs en satsning på inte bara Norrbotniabanan utan inte minst på nya stambanor. Och jag kan ibland bli förvånad över hur vi på nationell nivå kan se företrädare för några partier som inte ser behovet utav att bygga ut klimatsmarta transporter. Ut i landet är det ingen tvekan. Där träffar jag regionala företrädare, näringslivsföreträdare och många andra som definitivt ser behovet utav både investeringar och omställning. Jag blir ju glad när man lyssnar på företrädare för Volvo, Scania, Stena eller SJ som så tydligt har en radikal klimat- och miljöpolitik numera. Det hade inte näringslivet förr. Nu är näringslivet mer progressivt i klimatpolitiken än vad många partier i Sveriges riksdag är. Och det välkomnar jag. Låt oss nu tillsammans se till att det är de investeringarna vi prioriterar i kommande arbete med nationell plan. Och jag vill ta med de erfarenheterna vi haft, inte minst av Sverigeförhandlingen. Där vi samarbetar och där kommuner och regioners arbete är en viktig del i det som sen blir de nationella satsningarna. Och på samma sätt som Trafikverket i sitt inriktningsunderlag nu pekar på en del utmaningar. Vidmakthållande, förutsättningarna att upprätthålla kapaciteten i järnvägssystemet och vägarna. Men också naturligtvis utrymmet för nyinvesteringarna. Så är det samma sak när det gäller nya stambanor. Här har ju Trafikverket fått uppdraget att se vad händer om man kan pressa kostnaderna något. Och det är inget unikt för stambanor. Det är faktiskt så att vi generellt måste ta på allvar den allvarliga kostnadsutveckling vi ser. Både för underhåll men också byggandet av ny infrastruktur. Vi måste få mer järnväg för pengarna har jag satt i något sammanhang. Och jag tror att vi måste bära med oss det. Hur ser vi till att vi också inte får en kraftig ökning av kostnaderna för byggandet av infrastruktur? Därav uppdragen till Trafikverket att också brett genomlysa kostnadsutvecklingen för byggandet av infrastruktur. Sen har jag till Trafikverket sagt att jag vill att vi i underlagen belyser förutsättningarna för en jämlik och jämställd infrastrukturplanering. Och vid förra forumet här i Linköping så sa jag att vi kan inte låta infrastrukturplaneringen utgå från män och bilar. Jag fick ju en del kritik av en del, för en del blev provocerade av det uttalandet. Men allvarligt talat, det har varit så. Vi måste bygga smartare. Vi måste bygga på ett sätt som inkluderar hela samhället. Som skapar lika förutsättningar oavsett socioekonomisk grupp. Men inte minst också ger kvinnor samma trygghet, rättighet och möjligheter att ha ett bra och nära transportsystem. Och därför är det viktigt när vi nu tittar på stadsutvecklingen men också hur vi gör landsbygdssatsningar att alla träffas och känner sig i anspråkstagna. Hela landet kommer att vara en av de viktigaste prioriteringarna. Så framför oss ligger nu för min del att lyssna, förhandla, diskutera, prioritera, granska kostnader och planer som finns. För er också att vara med på den resan. Att entusiasmera fler i byggandet av ett starkt Sverige. Att se till att vi gemensamt, när vi ses framöver på Transportforum, kan säga att nu gjorde vi en ännu bättre nationell plan som skapar ett hållbarare och starkare Sverige och som kanske gör att vi blir den där
permanenta världsutställningen och världens första fossilfria välfärdsland. Tack så mycket. Tack så mycket, Thomas. Ja, det är härligt att höra att det händer en hel del trots att vi utmanas på sällan skådat slag nu. Elektrifieringen är ju jättekul och där mannar man ju upp nu i regioner och i näringslivet och allt för att rulla ut så att vi får ett fungerande system. Men det är ju många ombudet vad gäller elen, inte minst elkrävande etableringar av industrier och så vidare. Hur tänker du säkerställa att just transportsektorn får den elektricitet som den behöver? Det är naturligtvis första prioritet. Skämt åt sido, det är naturligtvis så att vi har goda förutsättningar i Sverige, bättre än nästan alla andra länder i världen. Vi har en stor tillgång till förnybar energi. Vi har ett elöverskott där vi faktiskt under perioder har exporterat mer el än vad det skulle krävas att elektrifiera hela Transportsverige. Men det är klart att vi måste tänka smart och på samma sätt som vi nu har reduktionsplikten och biobränsle till fordon på väg så ser jag att i takt med att vi nu bygger ut laddinfrastrukturen, elektrifierar vägtransporterna så har vi möjlighet att också förflytta sakta men säkert biobränsleförsörjningen eller biobränsleanvändningen till det som är andra transportslag, sjöfarten men inte minst flyget. För även om jag är entusiastisk över elektrifieringen av flyget och för så länge sedan var vi ju invigde den motor som ska finnas på ett 19 personers elflygplan så kommer det att ta tid, det är bara att erkänna. Men stora delar av transportsektorn kommer nu att kunna elektrifieras och då bygger vi ut nätkapaciteten med en kraftig ökning av effekten i näten i hela Sverige och vi bygger ut laddinfrastrukturen och det är därför elektrifieringskommissionen är viktig. För här finns ju de stora aktörerna, fordonsindustrin, energibolagen som både kan ge regeringen råd men också själv har ett ansvar i den resa vi ska göra. Och där vill jag ändå passa på att säga att vi kan inte göra den själva. Vi måste ligga kloss i kloss med utvecklingen i Frankrike, i Tyskland och andra länder. Och jag har ibland varnat för de som är i samma ålder som mig för Betamax-syndromet. Att vi i Sverige ska hitta den allra smartaste lösningen och så visar sig att den köps inte i alla andra länder och då hamnar vi efter. Och jag tror att det är så vi måste tänka här. Vi måste ha smart teknik, se till att den sätter standard på Europanivå. Vi måste hela tiden vara väldigt nära de internationella forskningssamarbete och de faktiskt industriella samarbeten vi nu ser med inte minst franska, tyska och andra europeiska bolag. Det är min utgångspunkt i arbetet med elektrifiering. Ja, som sagt, vi behöver gå i hyfsad takt på alla nivåer. Det är utmanande tider men också väldigt spännande. Digitaliseringen har ju drivits på nu extra mycket i coronapandemins kölvatten här. Vad tror du att den digitaliseringen kommer att betyda för transportpolitiska målet om tillgänglighet för alla utvecklingskraft i hela landet? Det kommer att bli en tuff utmaning eftersom vi är ju just nu tycker jag inne i ett skede och jag vill att vi ska beforska det som sker just nu väldigt mycket. För kommer de erfarenheter vi haft under pandemin att i grunden förändra vårt förhållningssätt till resor och transporter? Å ena sidan e-handeln ökar med alla de utmaningar det innebär för godstransporter och för supply chain. Å andra sidan, det kanske blir färre affärsresor framöver. Det kanske är mer leisure travels möjligtvis, men att affärsresorna minskar och att arbetspendlingen minskar till följd av nya tekniska lösningar. Jag är inte säker, men jag utesluter inte det. Vilken effekt kommer det få på transportsystemen? Och kommer människor återfå tilltron till public transport, alltså till kollektivtrafiken? När jag träffar mina europeiska kollegor så är ju det inte de stora utmaningarna. How to gain trust in public transport. Det vill säga, där har människor tappat tilltron till kollektivtrafiken. I Sverige har ju vi haft en stark uppslutning och bra engagemang från de allra flesta regionerna i att upprätthålla kapaciteten i kollektivtrafiken så att man kan färdas tryggt och säkert. Så vi har en del utmaningar efter pandemin, men digitaliseringen kommer, är min bedömning ändå, att förändra en hel del resmönster. Det kan komma att förändra hur vi ser på målstrukturen framöver, det är ingen tvekan om det. Ja, det är spännande att du säger det och flera saker som du tar upp kommer vi också att diskutera så småningom här under förmiddagens program på Transportforum. Hur är det med växthusgasutsläppen? Vi har ju ett mål där att minska med minst 70% senast 2030 jämfört med 2010. Kommer pandemin att snabba på det här måluppfyllelsen tror du?
Det är ju min förhoppning, och då tänker inte jag på den momentana effekten av att minskade transporter minska utsläppen kortsiktigt, utan för det här kommer ju naturligtvis när ekonomin återstartar finns en uppenbar risk att man snabbt tar all kapacitet som finns i anspråk, och det kan då även innebära diesellastbilar och annat. Jag tror att i det här läget så måste vi vara tydliga, precis som jag var i mitt anförande, med att vi får inte låta pandemin innebära att vi tappar tempo. Tvärtom, det är nu vi ska rusta oss för den återstart som kommer att ske i Transportsverige ska vara hållbar. Och det kräver både styrmedel, och det arbetar vi intensivt med, det känner alla till inför 2030, med allt ifrån elbusspremie och andra typer av beskattningsinstrument. Men det kommer också kräva investeringar. Och jag tror ibland att en del ser lite förenklat på att vi kan nå 2030-målet och att det är inom räckhåll, för det bedömer jag att det är. Men 2045 ska vi vara netto noll. Och ska vi då klara det, ja, då krävs inte minst en ordentlig kapacitetsförstärkning i det svenska järnvägssystemet så att väsentligt mer gods kan transporteras där. För att annars kommer det bli fullt på E6:an, på väg 40, på E4:an. Hur mycket platoning och bra transporter vi kan göra på väg, så är ändå järnvägen så pass kapacitetsstark så att den kommer att behövas med den starka industriella tillväxt vi faktiskt har i Sverige. Så det gäller att se på det också näringspolitiskt. Här finns ju utvecklingsmöjligheter och det skapar jobb. Det finns absolut en komplexitet i frågan som också kräver då att vi samarbetar och satsar vidare. Vi har ju förmånen, Thomas, att få hälsa dig välkommen även under eftermiddagen då du svarar på frågor klockan 14.30. Men för stunden så tackar vi dig så mycket för att du är med och inleder detta viktiga Transportforum 2021. Vi ses senare. Tack så mycket. Ja. Hör ni, mycket som vi har tagit för givet tidigare vad gäller planering och utformning av framtidens städer och samhälle, det som heter urbanisering, staden som mötesplats, staden som tillväxtmotor, förtätningen och ökat kollektivt resande. Det här sätts ju på prov av pandemin. Krav på social distansering och minskat resande. Vi arbetar hemifrån, vi ser nya handelsmönster med mera. Förändra den här bilden. Så blir staden sig någonsin lik. Vi ska diskutera coronakrisens påverkan på staden med särskild bäring på transport givetvis utifrån tre föreläsares olika perspektiv. Allt under kritisk och konstruktiv granskning av dagens reflektör Mark Isitt. Prisbelönt journalist, författare, arkitektur, design, stadsutvecklingsskribent. En av våra mest orädda, spirituella, kunniga röster i ämnet, vill jag mena. Tack. Ja då, och känd för den stora publiken i dagsläget är du som programledare i radio för Stadsinspektionen och i TV4s Grand Designs Sverige. Tack, Karin. Härligt att se dig på plats. Detsamma. Vilket händelserikt år du har haft. Ja, det har varit mycket det här året. Väldigt roligt. Ja, vad kul. Jag tänker det här med allmänna intresset för stadsfrågor som du bevakar och ha koll på. Hur har det påverkats av pandemin? Alltså, om jag får backa 30 år tillbaka i tiden då jag började skriva om arkitektur och stadsplanering, då har det ju hänt otroligt mycket. Det är ju ett ämne som diskuteras av väldigt, väldigt många fler politiker idag än vad det gjorde förr. Alltså estetik har blivit ett ämne på dagordningen. Ibland får jag bli lite, jag tycker att det är bra i det stora hela, men jag blir lite orolig också ibland för att det är, du vet, att det tenderar att vara en enorm skepsis mot allt som är nytt. Att det liksom blir röstfiskande snarare än att det handlar om att man ska skapa en vacker stad. Man är emot allt som är nytt. Blir det inte det där röstfiskandet så är det jättebra att så många politiker är så engagerade. Pandemin och hur det har påverkat våra städer. Alltså, vi har ju jobbat så som du och jag jobbar som frilansjournalister hemifrån väldigt, väldigt mycket mer än vad vi har gjort tidigare. Och till slut så blir man rätt less på att sitta i den där smutstvätten, eller hur? Och då går man ut på stan och tar sig promenader och rör sig i områden som man tidigare bara hastat förbi egentligen. Och så inser man att de där torgen, de där parkerna, de är egentligen väldigt, väldigt fina. Men de är också väldigt, väldigt eftersatta många gånger. Så att jag hoppas att man kommer att ta vara på staden mer. Att man ser staden lite tydligare. Ja, nya glasögon låter som lite här. Och du kommer som sagt att vara med och följa vartenda ord som sägs här idag när vi nu ska börja i det globala perspektivet. Vår första talare här har gedigen internationell erfarenhet av strategiska trafikfrågor. Bland annat från London där han jobbade med införande och utveckling av trängselskatterna. Från Stockholm som ansvarig för strategiska utvecklingsfrågor på trafikkontoret och projektledare för framkomlighetsstrategin. Från Vancouver
The World's Most Livable City, bland annat från regionala trafikmyndigheten och som chef för Metro Vancouver Mobility Pricing Independent Commission. Nu är han Transport and Urban Planning Director i nätverket C40, en sammanslutning av 97 större städer och dess medborgare över hela världen som tillsammans har fokus på världens tuffaste klimatmål. Så frågan är, kan vi agera klokare i återhämtningen efter pandemin för att skapa bättre villkor både för människan och miljön i våra städer? Vi säger varmt välkommen till Dan Firth. Tack så mycket Karin och god morgon allihopa var ni nu befinner er. Jag skulle säga det är roligt att vara här, men även om här är en digital plats istället för en fysisk plats. Så som sagt, jag representerar den här organisationen C40 och som Karin säger, den är inriktad främst mot att minska klimatpåverkan. Så vi samlar 97 av de största städerna i världen som har vissa av de starkaste, mest ambitiösa klimatmålen. Men det var knappast klimatmål som var främst i våra borgmästares hjärnor eller tankar när covid-19 slog till för ungefär ett år sedan i vissa av våra städer i alla fall. Wuhan är ett väldigt viktig medlem i nätverket. Vi som många andra organisationer var tvungna att ställa om ganska raskt för att fortsätta bli relevant i det här momentet. Så precis som alla andra kriser så tror vi att den här krisen kommer att ta ett antal faser. Vi är, tror jag, fortfarande i någon slags reaktionsfas, men förhoppningsvis går över i en reparationsfas. I den här initiala reaktionsfasen var koncentrationen från våra städer och från C40 att vara stöd till städerna, att dela erfarenhet och best practice. Så som sagt, vi har fördelen att ha Wuhan i vårt nätverk, så vi kunde låta Wuhan prata för sina kollegor i andra städer. Hur har vi hanterat den här krisen i inledningsfasen? Hur håller vi rent i kollektivtrafiken? Hur ser vi till att medborgarna har det säkert? Men även hur Bogotá har jobbat med tillfälliga cykelbanor har de kunnat prata med en större krets människor. Hur ska vi kunna förstå det här på ett bra och intressant sätt? Hur ska vi se till att vi hanterar det här tillsammans? Dela erfarenheter väldigt mycket av det som the secret sauce, som min kollega säger. Alltså det hemliga receptet bakom hur C40 fungerar. Men allt eftersom vi kommer igenom den här reaktionsfasen så har vi börjat prata mycket mer om reparationen och nyorientering. Hur ska vi se till att den här återhämtningen blir så grön och rättvis, eller green and just som vi säger på C40, som möjligt? Så jag börjar lite med några exempel på den här reaktionsfasen, hur städerna har reagerat och sen kommer så småningom in i reparationstankarna. Jag tror vi kan dela upp åtgärderna som kom in i reaktionsfasen i tre olika stora kategorier. Det första, kanske det mest uppenbara, är plats för säker rörelse. Varför behövde städer agera på det här sättet när det är så många som stannar hemma? Jo, just för att det är väldigt många som inte kan stanna hemma. Det är väldigt många som måste fortsätta ta sig till jobbet. Vi, kanske de flesta som tittar på det här, har förmånen att ha ett jobb där vi kan jobba hemifrån. Väldigt många inte kan göra det. Så vi behövde ge möjligheter för folk att kunna undvika kollektivtrafiken, men också ta hand om det här ökade lokala resande som kommer till följd av att vi är många fler som stannar hemma och upptäcker vår lokalmiljö. Nu står jag i Linköping, det är kanske första gången jag åkt utanför Liljeholmen i södra Stockholm på flera månader, kan jag berätta. Det var väldigt spännande. Så det här är två olika sätt att behöva öka möjligheten att ta sig vidare, att ha ett säker rörelse. Så ni har säkert sett väldigt mycket i olika bloggar och på nätet om vad har hänt kring cykelbanor. Det är nästan en tävling mellan våra städer och se vilken stad kan inrätta så många eller så mycket tillfälliga cykelbanor som möjligt. Vi tyckte Berlin var ganska bra med deras 15 kilometer för två månader. Sen kom Bogotá och sa nej, vi kan göra 84 kilometer ungefär. Så det, lite på det sättet har det blivit en tävling mellan städer för att skapa så mycket tillfällig cykelmöjlighet som vanligt som möjligt. Men det är inte bara cykelbanor, utan det här exemplet från Buenos Aires där man skapar utrymme för fler att kunna vistas, och här kanske framförallt i en kommersiell område där man vill inte helst ha trängsel medan folk kör för att komma in i butiker eller andra butiker som vill lägga ut sin försäljning ute på gatan. Och den tas in i kanske den andra stora reaktionsrubriken kan vi säga, plats för säker vistelse.
allt eftersom inomhusaktiviteter blev mindre attraktivt eller ens mindre möjligt. Vi var många som tvingades stanna hemma. Rekreationsmöjligheter eller vistelsemöjligheter utomhus ganska lokalt blev ännu viktigare. Ni ser ett par exempel här. Milano som bygger på en väldigt framgångsrik projekt som har pågått ganska länge för att skapa såna här härliga, tillfälliga, gärna lite färgrika torg på det som var annars lite tråkiga gatukorsningar. London som flyttat nästan hela kroglivet ute på gatan under sommaren, och vi kan diskutera hur klokt det var ur smittspridningssynpunkt, men det var ändå ganska viktigt för att kunna upprätthålla ganska mycket av det som är Londons själ, kan man säga. Och det här är lite innovativa exempel på hur vi kan upprätthålla bättre hygienmöjligheter ute på gatan eller på torg från Kigali i Rwanda med tillfälliga tvättställ. Men det här är Transportforum, och jag vet att om man kommer till Transportforum och inte pratar om goods och leveranser, så det är några som blir jätteledsna. Men egentligen tycker jag att det här med leveranser är en väldigt viktig del av det som har hänt under senaste året. Det är fler som sagt, inte bara jag, att det här lockdown som olika länder har haft består väldigt mycket av vissa som kan stanna hemma med den andra och leverera saker till dem. Och det har egentligen varit extremt viktigt i väldigt många städer där man inte kunnat röra sig så långt ifrån staden, hemifrån. Så till exempel om man inte kan komma till matbutiken, så får gärna matbutiken komma till dig, som det här exemplet i Ahmedabad, Indien. Eller i Wuhan där man använder hela bussflottan som lite rullande matbutiker under en period. En erfarenhet som funkade så bra i Wuhan att flera av våra städer kopierade den, till exempel Quito i Ecuador. I Vancouver exemplet här handlar det om att kunna skapa det här säkra utrymmet för att kö för att komma in i butiken där man vill köpa sina nödvändigheter som mat och medicin etc. Men jag tycker vi ska verkligen äga en tanke till de som är ute och leverera till oss som har förmån att kunna sitta hemma. Och här kommer den intressanta kopplingen till flera olika områden som mina kollegor i C40 jobbar med. Arbetsvillkoren för de som gör det. Hur ska vi se till att alla får tillgång till färsk mat? Men även att som sagt de som är ute och cyklar och leverera saker till vi som kan sitta hemma har det säkert, har det tryggt, men har trygga arbetsvillkor också. Städerna har tagit till ett antal metoder och verktyg för att kunna ha de här snabba processerna. Så här ser vi ett exempel om en stor utbyggnad av det regionala cykelnätet i Paris som man har kunnat snabba på genom att ha ett väldigt tätt samarbete med cykelgrupper. På det sättet kortsluta på något sätt samrådsprocessen något. Och två exempel från Mexico City och New York, hur man tar fram guider eller typ ritningar för, i det här exemplet, både cykelbanor och uteserveringar så att godkännande av sådana applikationer kan gå fort. Det hela för att vi visste vid den tiden förstås inte hur långt vi skulle behöva leva med den här pandemin, och det var nästan, vi behöver det här för det här är över om några månader. Så blev det inte, men det är fortsatt behov av att fundera på hur vi till exempel i New York skapar utrymmen som man kan använda vintertid. Som New York har som bekant nästan lika svåra vinter som vi har här i Sverige vissa gånger. Det finns väldigt mycket vi har lärt oss under den här perioden, väldigt mycket bra vi har lärt oss av de här snabba åtgärderna. Men jag tänkte stanna upp lite grann och fundera på lite negativa lärdomar som vi ska verkligen ta med oss in i den här reparationsfasen. Om vi går in i en period som infrastrukturministern beskriver, där det blir väldigt mycket ny infrastruktur, ny byggnad, ny satsningar på att ändra våra stadsmiljö, ska vi verkligen se till att vi gör det rätt. Och det är inte alltid gått helt rätt till i de åtgärder som införts. Ni känner säkert till de ganska stora protesterna som har pågått i London mot så kallade low traffic neighborhoods, alltså områden där man har försökt minska biltrafiken genom olika typer av hinder, en slags modern trafiksanering. Och det är inte bara de vanliga, de man skulle förvänta sig är emot det här, de som vill gärna köra bil överallt, utan att det är de som är oroliga att vi skyddar vissa välbärgade områden från trafiken genom att trycka ut den till de huvudvägarna som redan lider av ganska stor trafikmängder och dålig luftkvalitet. I Berlin är det lite vissa tecken i alla fall att de här tillfälliga cykelbanorna kanske inte gått helt rätt till och kanske inte är lika säkra som vi skulle önska. I Oakland och egentligen i flera städer i USA är det ganska allvarliga orosmoment, kan man säga. Är det verkligen rätt prioritering att skapa härliga stadsmiljö för en välbärgad medelklass, men det är vissa andra, i synnerhet svarta Oaklandsbor som knappt vågar vistas ute på gatan på grund av polisvåldet.
Den reparationsfasen som förhoppningsvis kommer vid, den kommer gå lika fort i olika regioner. Vi ser ganska tydliga olika mönster redan från olika städer. Det går verkligen inte att säga att så här kommer det se ut överallt. Här till exempel från London, vad händer med biltrafiken i olika delar av staden här från jag tror det är februari till september ungefär förra året. Nu är London i en ny lockdown, jag har inte sett senaste siffrorna. Men här vi ser en ganska tydlig skillnad mellan vad som händer i yttre London, alltså i förorten är det vi som jobbar hemma gärna är eller är fast mer eller mindre. De blågröna linjerna här visar att vi är nästan uppe tillbaka i gamla trafiknivåer där. Medan i centrala London, den röda linjen där, fortsatt mycket lägre, kanske 20% under vad ett normalt år skulle kunna vara. I Guangzhou, Kina, där pandemin började och där det har i mångt och mycket lagt sig ganska mycket. Jag har igen inte sett de senaste siffrorna. Ser vi att resandet är nästan tillbaka till hur mycket det var, så antal resorna. Men att hur vi reser börjar ändras ganska mycket. Det här är en ganska stor orosmoment för länder som utvecklas ganska fort, som Kina, som Indien, som Brasilien till exempel. En ganska tydlig ökning av antalet som väljer bil som transportmedel. Dels för att kollektivtrafiken finns inte som det var förut, dels för att man känner sig mycket säkrare i bilen förstås, eller tryggare. Det här exemplet tog jag med för att jag tycker det relaterar ganska väl till den Mentimeter-frågan vi fick tidigare om hur det kommer ändra vårt arbetssätt det här med covid. Här till exempel från Auckland, där egentligen linjerna representerar de tre största städerna i Nya Zeeland. Och det handlar om vilken andel av de som sitter och jobbar hemma från början eller toppen av pandemin där till det här var i december, november tror jag någon gång. Men rubriken här att innan pandemin för något år sedan var det kanske 9% av Aucklandsborna som jobbade regelbundet hemma. Idag är det 18% och det är mycket mer. Men det är inte i närheten av vad det var mitt under brinnande pandemin. Nu ska det sägas att Auckland har haft, eller Nya Zeeland generellt har haft en ganska lindrig pandemi hittills. Och lockdowns har varit ganska korta och intensiva. Så vi kanske inte drar för många slutsatser för hur det ser ut i Sverige där vi har haft lite längre period att vänja oss och jobba hemma. Så när vi går in i det här reparations- och nyorienteringsfasen, vi måste ha med oss att det kommer att se väldigt olika ut i olika delar av världen och C40 är verkligen en global organisation. Så det kan inte finnas ett recept för hur vi ska ta oss in i reparationen, men C40 har satt ihop en taskforce, en gruppering av borgmästare från representerar alla världens regioner. För att ta fram ett antal principer för hur det här green and just recovery, alltså en grön och rättvis återhämtning, ska kunna gå till. Det finns ett antal principer som har tagits fram. Flera av dem handlar om jobb och ekonomi och där kan man kanske peka ut behovet av att stödja samhällsviktiga arbete. Där ingår bussförare till exempel eller de som kör gods ut till oss. Den ska vara varaktig och rättvis och det ska man peka kanske från det här hållet framförallt mot behovet av en säker kollektivtrafik och hur central det är i stora städer för att det ska vara grönt och rättvist. Och hälso- och välbefinnande. Det här med 15 minuters städer har C40 pratat ganska mycket om de senaste månaderna. Och jag tror vi skulle kunna ägna en hel konferens åt det. Det kanske vi kan göra på nästa års transportforum. Men också gator för människor. Hur vi ser till att det finns den här platsen för att kunna vistas säkert och fritt. Vi kommer att prata ganska mycket lite senare om kollektivtrafiken tror jag. Så det är värt att nämna igen att kollektivtrafikens utmaningar ser väldigt olika ut i olika delar av världen. I Sydostasien, i Latinamerika kanske framförallt handlar det om att få tillbaka förtroendet eller tillit till kollektivtrafiken. Att de som reser kollektivt kommer tillbaka ganska fort. För annars är det risk att ökande bilismen kan slå till det ganska rejält och då har vi en koldioxidproblem som heter duger. I USA pratade vi med kollegor som pratade om det här som en extinction level event. Alltså kollektivtrafiken kan vara helt utrotningshotad. Det har redan varit på operationsbordet ganska länge kan man säga. Men vi ska också ägna en tanke åt länder som Sydafrika och Tshwane är ett exempel här. Där nästan hela kollektivtrafiken är ganska informell. Och kanske 50% av dem kan helt försvinna. Det är väldigt många jobb som försvinner men också att hela områden i den här staden kan bli utan kollektivtrafik. Vi måste hitta ett sätt att stödja den och se till att det här informell kollektivtrafiken kan formaliseras på något sätt som inte slår sönder det som finns och som funkar.
Så det som visar från det här taskforce är att endast en grön återhämtning kan åstadkomma det vi vill. Det är både halvera utsläpp och se till att vi skapar nya jobb. Det måste i grunden vara en ganska viktig del av en stimulans spendering, tänkte jag säga. Stimulanspengar, stimulanspaket. Tyvärr är det inte alla som säger som Sveriges infrastrukturminister att det ska bli grön och rättvis investering. Utan vi räknar att av de 12-15 biljoner, det är biljoner med B-dollar som är nu lovat i stimulanspaket. Det är kanske 3-5% av dem som egentligen går till en grön återhämtning. Och det måste också gå fort. Vi har räknat fram effekten på koldioxidutsläpp av en business as usual investering, en snabb återhämtning, en långsam återhämtning och en medelåterhämtning. Det är bara de snabba som egentligen tar oss till, i den riktning som vi behöver. Och det är bara de snabba som skapar de jobb som vi behöver. Kanske 50 miljoner extra jobb kan vi skapa genom att satsa på en grön och rättvis återhämtning istället för en kanske grå och orättvis återhämtning, man kanske kallar det. Så det var jag har tagit lite mer tid än jag borde, men jag kan verkligen uppmana att gå till den här hemsidan c40knowledgehub.org. Hur mycket resurser som helst om alla våra städer och hur de hanterar mängder med olika frågor, inte bara i trafiken utan allt som C40 håller på med. Och vill ni kontakta mig så får ni skriva till mig på den här adressen. Tack så mycket för mig. Tack så mycket Dan, Firth, ja, Mark. Och hyggligt intressant. Same, same but still very different över världen. Ja, men fullkomligt fullklottrat papper här. Alltså. Spontant, vad är det som kommer först av det du funderar på? Ja, men jag tror att Dan var inne på det här med de här olika testplatserna. Alltså att man kan spontant man kan ställa om rätt snabbt. Det har ju varit oerhört imponerande tycker jag den här tiden, att vi är så omställningsbara som vi ändå är. Det finns tror jag en risk med det där att alltså, man får gärna testa en plats, gör om det till en cykelbana till exempel, men man ska vara rätt snabb på med att permanentera det där tror jag, för att annars så kommer det att tas över av bilen igen. Är det något man har insett tycker jag under den här pandemin när städerna bara tömdes på människor? Det är ju hur enormt orättvist fördelade ytorna är i stan. Hur extremt mycket plats det ges till bilen och hur lite plats det ges i cykel- och gångtrafik. Ja, och det utmanas ju hårt nu i och med att bilkörandet har ökat väldigt under den här tiden. Precis, och det är ju enormt oroväckande att biltrafiken ökar. Alltså det finns nästan ingenting som är sämre för en stad än ökad biltrafik skulle jag säga. Och då tänker du säga att man staden testar staden som laboratorium. Det är ju Jane Jacobs gamla idé där om att så ska den användas. Vi testar och tar oss fram. Så. Ja. Någonting annat som du erfor under den här presentationen? Ja, jag tycker att det slår mig att det har funnits en tendens i Stockholm under lång tid att testa de här olika miljöerna. Kan vi kanske ha en uteservering här? Stänger vi av en bilfil och istället har uteserveringar där som bilden från London till exempel visade. Men man får inte stanna där. Alltså om man jämför med Köpenhamn där jag bor nu till exempel, då har jag en känsla av att man analyserar en plats, man diagnostiserar, man agerar, man planerar för en permanent omvandling av den här platsen. Och det som är så himla häftigt med planering, det är ju att om du planerar för liv så kommer det komma liv. Alltså det är inte en slump att liv uppstår. Ibland får man en känsla av att städer planerar som att det bara liksom slumpar sig att det blev populärt där, men det blev populärt utav en anledning. Och arkitekter och stadsplanerare vet ju vad det är som krävs för att det ska bli populärt. Så vi kan styra. Jag tyckte också var jätteintressant det där att man saknade de vanliga demokratiska processerna som vi annars klagar en del på. Det tar sån tid att få igenom. Men när de inte finns där, då vill vi ändå ha dem. Helt klart, och tid är bra. Alltså. Tid är bra. Alltså, det här är ju, städer är enormt trög materia. Man behöver ta mycket tid på sig för att planera dem. Så att tid är bra.
tid är bra, och som du sagt, planera för att det ändå ska bli permanent där. Vi tar med oss de här klokskaperna in i diskussionen så småningom. Vi ska gå över nu till kollektivtrafiken, speciellt här mobilitetsfrågor. K2, mina vänner, det är Sveriges nationella centrum för forskning och utbildning om kollektivtrafik. Lena Winslott Hiselius har vi på tråden här. Hon är forskningsledare just på K2, disputerar i nationalekonomi, docent tillika i trafikplanering vid institutionen för teknik och samhälle vid Lunds universitet. Och Lenas fokus är hållbara transporter och transportplanering i sin forskning. Och hon och hennes kollegor följer förstås väldigt noga utvecklingen här. Och Lena, hon ska vägleda oss i en berättelse om en ny vision för kollektivtrafiken post-corona. Välkommen Lena! Tack så mycket. Ja, jättekul att vara här, eller där, eller hur man nu säger i den här på digital länk. Jag finns alltså vid Lunds universitet, men också en av tre forskningsledare vid K2, det här nationella centrumet för kollektivtrafikforskning. Och det jag ska presentera är tankar som man kan ha med sig när man funderar på kollektivtrafikens vidare öden när en pandemin har klingat av. Så den, man kan se den som en lite visionärt och funderande input i diskussionen här. En agenda för min presentation lyder som följer. Jag ska kort presentera effekter av corona på kollektivtrafikresandet i Sverige. Också titta på utmaningar som vi ser för kollektivtrafiken post-corona. Och därefter kommer jag prata om att corona, hur eländig den här pandemin ändå är, ger oss möjlighet att göra ett avstamp och formulera en ny vision för kollektivtrafiken. En vision som utgår ifrån klimatomställningens behov, som så vi så väl behöver. Om vi börjar med effekter av corona på resandet, så hade idag väldigt många fina bilder. Här är i min presentation en bild från Skånetrafiken. Det vi ser är antalet påstigande bussresenärer i lokal och regional busstrafik i Skåne. Där den gula linjen är antalet påstigande resenärer per månad 2019. Och de röda linjerna är antalet påstigande resenärer 2020. Den heldragna linjen längst ner är antalet påstigande resenärer registrerade i systemet. Och den streckade röda linjen är ett försök att uppskatta det faktiska antalet resenärer, om man också tar höjd för att inte alla har betalat biljett. Och det vet vi ju har funnits sådana. Så i media har vi både kunnat ta del av minskningen av mobilitet i allmänhet, men även minskningen i kollektivtrafiken. Och den är ju väldigt intressant. Men vi ser att det är ju ett stort tapp för kollektivtrafiken. Så här ser det ut i busstrafiken i Skåne, och vi har liknande mönster var vi än tittar i Sverige. Med lite variation mellan regionerna, men ändå stort tapp. Men den stora frågan som även Dan höjde är ju, vad blir de kvardröjande effekterna? Kommer resenärerna tillbaka? Hur fort kommer de tillbaka? Och hur kommer det se ut? Vart kommer de att vilja åka? Och det enda vi har i dagsläget är ju gissningar. Och tittar man internationellt så pratar man om en minskning på sisådär 20-30% i kollektivtrafikresandet. Det är gissningar, eftersom ingen vet ju var vi kommer att hamna någonstans. Men det är ju en tanke om att så som den här minskningen har varit, så är det ju inte bara slopande av resor på grund av att vi har distansarbetat eller helt enkelt inte rest. Det är också att kollektivtrafiken har förlorat resenärer, främst i biltrafiken men också gång och cykel. Och i litteraturen så ser man att man fortfarande tror på att vi till viss del kommer distansarbeta. Kanske är det en puckel direkt när vi kommer tillbaka, att vi är jätteglada för att träffa varandra igen. Men att vi ändå kommer att använda distansarbetet mer och arbeta några dagar i veckan hemma, vi som har möjlighet. Det får vi också glömma. Precis som Dan nämnde, det är inte hela befolkningen som är förunnat, kan vi säga, att få göra det här. Men vi pratar också om andra målpunkter. Man pratar om andra resmönster, att vi ser arbetshubbar som en lösning, att vi vill komma utanför ytterdörren, slippa smutstvätten.
Och att istället för att åka hela resan till jobbet så kanske vi kan resa till en arbetshubb någonstans på vägen däremellan för att få den sociala interaktionen. Men ändå då slags åka till arbetet. Men man tror alltså också fortsatt på en ökad biltrafik, att inte alla kollektivtrafikresenärer kommer tillbaka. Sen kan vi också hoppas på att det blir en fortsatt ökning i cykel och gång. Men biltrafiken är verkar det som att man känner sig hyfsat säker på. Om vi tittar på själva kollektivtrafikresenären så är det här ett diagram över hur viktiga man tycker som kollektivtrafik, hur viktiga man tycker olika resenärer, hur viktiga man tycker olika faktorer är för sitt resande i kollektivtrafiken. På axlarna så ser vi rankingen av 9 olika faktorer. Här har vi faktorer till exempel som säkerhet, nattetid, pålitlighet i trafiken, frekvens, förmåga att hantera störningar och så vidare. Och ju längre ut man kommer på axlarna, det betyder desto högre har resenärer rankat att de här faktorerna har varit. Det här diagrammet är hämtat från en studie från Monash-universitetet i Australien. Det är därför det är utrikiska på bilden. Australien är ju ett land som där vågorna av corona har varit lite tydligare än i Sverige. De har haft tydliga shutdowns i samhället och så har man öppnat upp igen. Och det är också att det är lite tydligare, lite lättare att identifiera effekten av corona på kollektivtrafiken om vi tittar på ett sådant system. Den här forskargruppen vid Monash-universitetet har också studerat hur viktiga resenärerna tycker att olika faktorer är dels i en situation utan corona, en studie som genomfördes innan corona slog till, och en studie då som har genomförts under corona. Och det här diagrammet som vi ser här visar på hur kollektivtrafikresenärerna ser på de olika faktorernas viktighet under corona. Om man jämför det här diagrammet med resultatet från studien som genomfördes innan corona så ser man att det är 2 faktorer som har seglat upp som 2 nyårsraketer på himlen. Och det är de här 2 inringade faktorerna. Det är trängsel och det är smittorisk. Trängseln fanns med i studien som genomfördes innan corona, men den var inte bland de högst rankade faktorerna i viktighet för kollektivtrafikresenären. Smittorisken nämndes, men var liksom, egentligen klassades inte in som att vara med bland de övriga faktorerna. Men det här är ju då siffror från Australien, ska vi komma ihåg. Men vi har ingen anledning att tro att resultatet skulle vara väsensskilt ifrån vad vi hittar bland de svenska resenärerna. Så de här faktorerna, trängsel och smittorisk, har ju alltså seglat upp som väldigt viktiga faktorer för resenären. Av naturliga skäl och utav goda skäl. Och väldigt på goda grunder, ska vi säga. Men det är ju också faktorer som är väldigt viktiga för kollektivtrafikutövaren. De påverkar kapacitetsutnyttjande av fordonen. Vad kan vi anta är ett rimligt, acceptabel mängd resenärer per fordon, per buss? Hur tätt kommer vi som resenärer acceptera att åka i framtiden, till exempel? Så. Om vi ska sammanfatta de här utmaningarna för kollektivtrafiken i en post-corona-situation så skulle man kunna säga att de står som spön i backen. Vi har alltså en gissning på att vi kommer att ha lägre resande volymer. Vi kommer inte tillbaka till utgångsläget. Vi kommer att ha ett tapp av resenärer till biltrafiken och även andra trafikslag till viss del som ger en minskad marknadsandel för kollektivtrafiken. Vi kommer ha ökade eller i alla fall förändrade krav ifrån resenärerna som påverkar hur kollektivtrafiken drivs. Det vill säga hur många fordon till exempel kan vi räkna med. Många resenärer per fordon kan vi till exempel räkna med. Och allt det här resulterar ju då i en ytterligare ansträngd ekonomi för en bransch som redan har en ansträngd ekonomi redan innan corona slog till. Ja. Så är då allt dystert och mörkt nu när vi har monterat ner våra adventsljusstakar? Ja,
vi forskare på K2, vi har istället försökt att se positivt på saken. Det är någonting man måste göra här nu i pandemitider. Vi har under hösten författat en antologi och lanseras nu lagom till Transportforum och finns att laddas ner på K2s hemsida. Den heter Omstart för kollektivtrafiken och innehåller en rad korta kapitel med tankar om hur det här stålbadet som pandemin har inneburit för kollektivtrafiken kan användas för en ny start för kollektivtrafiken och också hur vi kan ställa om för en mer hållbar framtid. I boken diskuterar vi bland annat förändringar inom finansiering, prissättning och styrning. Till exempel, hur kan vi använda nya tjänster, prissättning och teknisk utveckling för att få ett mer jämnare flöde utav resenären över en dag för att slippa trängsel på fordonen. Någonting som vi bevisligen är väldigt, väldigt viktigt för resenären. Vi diskuterar även då hur coronakrisen ger oss tillfälle att formulera en ny vision eller målsättning för kollektivtrafiken. Att vi ska kunna ställa om till en mer inkluderande, hälsosam och jämlik kollektivtrafik. Vi pratar också om hur vi på ett bättre sätt kan använda kollektivtrafiken som medel för att nå hållbarhet och bidra till klimatmålet. Och det är det här sistnämnda som jag skulle vilja fokusera på i slutet på min presentation här om kollektivtrafikens bidrag till klimat- och hållbarhetsmål som en del av klimatomställningen. Men jag kan slå ett slag för den här rapporten. Läs den och den ger många bra idéer. Men jag fortsätter som sagt med det här med kollektivtrafikens bidrag till klimatomställningen. Så om man kokar ner resultatet från flera rapporter så finns det en övervägande bild av att man tror att transporter, främst fossildriva, kommer att bli dyrare i framtiden. Och detta kopplar man dels till bränslebrist av olika former, skatter och avgifter. Vad som också förs fram är att vissa grupper högst troligen kommer att påverkas negativt av detta, eller i alla fall uppleva sig som negativt påverkade. Ni som var med på Transportforum förra året hörde Sverker Jagers presentera och prata om protester och rättvisa. Och som han nämnde så leder ju sådana här förändringar eller försämringar ofta till protester. Vi kan ju tänka på de gula västarna i Frankrike för nu ganska länge sedan. Bensinupproret i Sverige. Ja, vi kan ju till och med inta Kapitolium i Washington. Men vad man kan säga om de här protesterna är att de allt som oftast leder till tidsödande politiska låsningar och omtag. Vi kan till och med försöka avsätta olika människor efter man blir låst riktigt ordentligt. Men i det här fallet, när vi nu skriver 2021, så skulle jag vilja påstå att det är viktigare än någonsin att vi kan undvika de här politiska omtagen och låsningarna när vi kopplar till klimatet. För de här omtagen tar ju tid och det är tid som vi inte har om vi ska nå klimatmål i tid. Så här tror vi att kollektivtrafiken kan spela en väldigt viktig roll. För det tar vi upp då i den här antologin, kollektivtrafikens funktion eller hur vi ska kunna utnyttja den. Och här kommer kanske den här filosofiska aspekten in, men jag tror det kan vara bra att så lite frön i tanken om hur vi kan se på framtiden och se på kollektivtrafiken. För att i den stora klimatomställningen vi har framför oss så kan man se kollektivtrafiken som en pusselbit bland många andra pusselbitar. Att kollektivtrafiken är inte bara en transport eller en skapare utav tillgänglighet, utan den kan också ses som en åtgärd som kuggar i andra åtgärder som görs för klimatet. Den kan ha en stödjande funktion för vissa åtgärder för att den ska uppfattas som acceptabel. Den kan ha som en kompenserande effekt för vissa grupper. Och den kan ha som ett symbolvärde och stå för ett samhälle som ser alla sina medborgare i samhället. Låter vackert. Men vi tänker att för att få ut den här hållbarhetspotentialen som då kollektivtrafiken har
så argumenterar vi för att kollektivtrafikens uppdrag och roll bör omformuleras så att den blir mer den får ett utvidgat uppdrag. Den vision eller målsättning som sedan lång tid har funnits inom branschen är att, eller uttryckt som ett fördubblingsmål där man har en väldigt stort fokus på en ökning av antalet resenärer. Och det mest försvarbara då med den här visionen, eller när man har utifrån den här visionen, är att man fokuserar på prioriterade stråk där det finns många resenärer och där kollektivtrafiken kan konkurrera med biltrafiken. Vad vi brukar kalla för starka stråk. Men om vi också vill att utnyttja den här potentialen som kollektivtrafiken har i klimatomställningen, så argumenterar vi snarare för att kollektivtrafikens syfte ska formuleras som att vara ett stöd i en klimatsmart livsstil. Så man även kan inkludera andra funktioner som den kan ha, som till exempel vara en stötdämpare vid införande av olika åtgärder. En tanke som vi har är också att om vi får ner den här utvidgade rollen, visionen, på pränt, så ökar också möjligheten att klubba igenom beslut som innebär en god kollektivtrafik där man idag inte anser att det är ekonomiskt försvarbart att ha det. Vi är också mer motiverat att utveckla och satsa på nya tjänster och upplägg som till exempel då efterfrågestyrd kollektivtrafik, flexibla upplägg som vi brukar kalla för on demand. För glesbefolkade områden. Det här är någonting som sker idag, den här on-demand-trafiken. Den implementeras lite fläckvis utan någon större systematik bakom. Och det är också de här nya uppläggen som riskerar att stryka på foten när det blir kamp om pengarna. Men avslutningsvis så är det ju inte bara själva synsättet och visionen och tanken om kollektivtrafiken som behövs ändras, utan också vilka analyser vi gör. Jag kan säga att det behövs ett nytt sätt att jobba med bredare analyser av effekten av kollektivtrafik på välfärd, jämlikhet och tillgänglighet. Och det här arbetssättet behövs ju, och även visionen då, behövs för att vi verkligen ska kunna utnyttja kollektivtrafikens potential i en klimatomställning. Mm. Så, där var jag glad och nöjd. Ja, tack. Vi är också glada och nöjda. Har fått massor att tänka på, Lena. Och vi ser fram emot att ha med dig sen i vårt samtal om ett tag. Mark, kollektivtrafiken blev plötsligt mycket större i begreppet och med ett helt annat skop. Ja, precis. Alltså det känns, tycker jag, som att infrastrukturen i Sverige, den är lite eftersatt. Alltså. Mm. Och det representeras, tycker jag, utav tunnelbanan i Stockholm som jag har varit överfull under långa perioder fram till coronan naturligtvis. Det känns som att kollektivtrafiken needs to step up, tycker jag, i många fall. Det var väldigt intressant att höra föredraget, tycker jag. Det är ju ett oroväckande dropp, alltså 49% mindre kollektivtrafik. Kollektivtrafiken, jag vet inte vad lösningen är naturligtvis där på rak arm, men jag kan föreställa mig. Alltså, ja, visste du, jag fick ju Nobelpriset, så att jag menar. Ja. Ja, men fler avgångar alltså. Mm. Liksom. Kanske ska den offentliga sektorn lägga om sina arbetstider något så att inte alla behöver åka vid samma tidpunkt. Jag vet inte. Nej, och det känns ju också, det blir också märkligt att planera. Tunnelbanan ligger ju där den ligger, så att säga. Men när nu allting kastas om och vi får nya målpunkter, en annan rörlighet, och det är svårt att förutsäga vilka resmönster vi får. Så det ställer ju helt andra krav på en annars väldigt, ska vi säga, statisk i grunden planering med vägar, järnvägar, spårvägar och så vidare. Busslinjer förvisso flexibelt, men ändå. Precis. Men jag tror inte det är så svårt. Alltså, jag tror inte målpunkterna kommer att förändras särskilt egentligen. Okay. Utan jag tror att det som är så fantastiskt med den här spårbundna trafiken till exempel, det är ju att den är så strukturerande. Det finns ju ett väldigt positivt exempel i Lund nu, där man har planerat den första spårvagnslinjen i Sverige på 100 år. Mm. Som ju är helt synonym med Brunshög, som är det här stora nya stadsdelen man bygger lite utanför Lund. Alltså man har dragit spårvagnslinjen samtidigt som man har dragit vatten och avlopp och el. Det är så man måste se på kollektivtrafik.
den ska dras samtidigt som de där fundamentan. Ja, ja, så ska en slipsten också dras med andra ord. Ja, jag tänker vi ska nu gå in just i staden och stadens karaktär och stadens framtid här och se om de städerna som vi känner dem nu, kommer de att resa sig ur askan efter covid-19? De var ju extra hårt drabbade de stora städerna, inte minst i detta. Och vilken betydelse har platsen då i digitaliseringens tidevarv? Vi har en av landets främsta experter på regional utveckling, städers attraktivitet och kreativitet på plats hos oss här idag. Charlotta Melander, professor i nationalekonomi vid Jönköping International Business School, som också föreläser flitigt i Sverige såväl som internationellt. Så det kommer att handla om attraktiva platser och är det slutet på urbaniseringen vi ser. Charlotta Melander, välkommen till oss! Hej! Ja, där är kanske den vanligaste frågan jag får nu för tiden. Är det slutet på urbaniseringen vi ser i och med den här pandemin? Jag får jätteofta samtal från journalister som säger att har man inte nu börjat lämna Stockholm bakom mycket mer än tidigare? Är det en ny grön våg vi ser? Och det är klart att vi är mitt i en pandemi som någon redan har reflekterat över. Och vad vi än säger just nu så kommer det ju ändå vara någon form av spekulation och hur vi kommer att påverkas kan vi också bara spekulera kring. Men en sak känner jag att jag kan säga med väldigt stor säkerhet, trots att vi inte har kommit ur den här andra vågen än, och det är att städerna kommer kvar. Och städerna kommer att fortsätta att växa sig starka. Och hur kan jag vara så säker på det när jag säger det? Jo, för att kanske det bästa verktyget vi har för att förstå framtiden, det är att titta på historien. Och vi har haft pandemier förut. Faktum är att i början på 1700-talet så dog nästan 25% av Stockholms befolkning i pesten. Vi har haft spanska sjukan som tog koll på närmare 50 miljoner människor. Där mellan 1918 och 1920. Vi har haft världskrig som har slagit väldigt hårt mot städer. Vi har till och med bombat våra städer helt till grunden. Men efter ett par år så har de vuxit upp igen. Så städer är oerhört motståndskraftiga. Och lär vi av historien så kan vi förvänta oss att även efter den här pandemin så kommer städerna stå kvar och städerna kommer att fortsätta att växa sig starka. Men, säger ju en del då, nu har vi också hela den här digitaliseringen. Vi har lärt oss en himla massa, vi arbetar på distans, vi kan zooma, vi använder Teams som aldrig förr. Kommer det inte vara så att med all den här teknologin så kommer nu väldigt många välja att arbeta hemifrån istället? Vi kommer börja jobba på distans, vi kommer inte behöva vara på ett speciellt ställe. Då ska man veta att den här argumentationen kom upp redan för mycket länge sedan. Nu pratade man om när cykeln uppfanns, om att men nu har vi en cykel, nu kan vi komma bort från byn på mindre än en timme. Vi sa samma sak när bilen kom och vi sa det när telefonen kom, så att det här är ett ganska gammalt argument som vi lyfter upp nu igen. Och inte minst kom den i allra högsta grad i samband med IT-vågen som kom där i slutet på 90-talet, början på 2000-talet. Då sa man att nu kommer vi nog se slutet på urbaniseringen, för nu kan man välja att bo på landsbygden istället. Man kan köpa ett hus där det är lite billigare, där det är vacker natur, och så kan man använda den här digitala lösningen för att jobba på distans. Man skrev till och med en bok om det. Thomas Friedman skrev den här boken som kom 2005, The World is Flat, att med all teknologi vi har så kommer vi inte behöva vara på vissa platser längre. Och den här boken fick ett väldigt starkt genomslag hos många lokala beslutsfattare, framförallt på mindre platser runt om i vårt land, som sa att ja, men nu kommer man att börja lämna Stockholm och andra storstadsregioner bakom. Men när vi som regionalforskare såg oss omkring så var det inte alls det här vi upplevde på något sätt. Utan trots all teknologi, trots all digitalisering, så tycktes ändå människor tränga ihop sig på färre och färre punkter i geografin. Och för att titta lite närmare på det här så gjorde jag och min kollega Richard Florida, som jag har jobbat ihop med i några år, ett projekt som vi kallade The Spiky World Project. Vi ville börja se hur pass koncentrerat det var på regional nivå runt om i världen. Vi vill alltså jämföra regioner i olika länder. Och det här kanske inte låter så krångligt, men ska man jämföra regioner i Sverige till exempel, så kan man ju bara gå till Statistiska centralbyrån och ladda ner statistik till exempel för kommuner och börja jämföra. Men en kommun i Sverige är ju inte ens samma sak som en kommun i Danmark där Mark bor. Dessutom försöker hitta en kommun i Indien, Kina och Pakistan, så börjar man ana hur svårt det är att jämföra regioner runt om i världen. Men vi bestämde oss för att använda ljus istället. De här ljusutsläppen som NASA publicerar, som man kan fotografera från rymden, man ser att det är vita fläckar nere på jorden. Och vi börjar använda de här pixlarna och kalibrera mot andra datasätt för att se hur det ser ut runt om i världen. Och vi börjar med att kalibrera mot befolkningssiffror varje land. Kommer fram den här siffran.
Här är alltså någon slags uppfattning om hur pass många människor som bor på regional nivå runt om i världen. Då kan man säga att Indien och Kina är väldigt befolkningstäta. Det är ju inte speciellt svårt att uppfatta på den här kartan. Europa ganska tätt, östkusten, västkusten i USA ganska tätt. Men trots att vi har all den här teknologin så är inte jorden platt på något sätt. Tvärtom så bor det oerhört många människor på vissa specifika ställen runt om i världen. Tittar vi sedan på vad de ekonomiska värdena produceras någonstans så ser inte de riktigt likadana ut i det här fallet. Vi tog våra pixlar igen, vi kalibrerade dem mot BNP för varje land och då får vi fram den här kartan. Och det första vi ser här så är det egentligen att Indien och Kina försvinner. Det här är i och för sig en ögonblicksbild. Det är inte alls någon dynamik i bilden. Här har ljuset spritt ut sig jättemycket de senaste åren. Och poängen är inte att Indien och Kina försvinner, utan poängen är lite grann att vi pratar om Kinas ekonomi. Då menar vi inte Kinas ekonomi. Vi menar Peking, Shanghai och ett par tre storstadsregioner till. Vi säger Indiens ekonomi och så menar vi Bangalore, Bombay och ett par tre storstadsregioner till. På samma sätt som nu när vi står idag här och pratar till exempel stadsutveckling i Sverige i oerhört hög grad pratar om det som sker i Stockholm. Inte så mycket det som sker i resten av landet. Nästa steg i vår undersökning var att se var innovationer uppstår någonstans. Alltså var kommer de nya idéerna ifrån? Uppstår de i vilken miljö som helst? Ja, kanske inte riktigt så. Det här är alla patent som har tagits ut i USA under en 10-årsperiod. Och vi naglade ner uppfinnarna på jorden och såg, var bodde de någonstans då? Då får vi fram en så här spikig karta. Oerhört höga spikar i Japan och Sydkorea. För här har man en annan tradition av att patentera. Man kan patentera framsteg inom samma uppfinning. Där vi kanske har tagit ut ett patent. Kanske de tar ut fem patent. Men poängen är inte att de där staplarna är väldigt höga. Utan sammantaget, om vi slår ihop de här tre kartbilderna som vi just nu har sett. Så ser vi att i de 20 största storstadsregionerna runt om i världen. Baserat på ljus och ekonomiskt värde. Där bor 10% av jordens befolkning. De producerar över 50% av alla ekonomiska värden och över 70% av alla patent. Bara 20 olika storstadsregioner runt om i världen. Så staden har en väldigt, väldigt stark fördel. Och det är ingen slump att det ser ut så här. För det finns en produktionsvärdesida i stora städer som gör att de faktiskt har levt väldigt gott under lång tid. Det är egentligen det som vi kallar agglomerationseffekter. Att när man tränger ihop många människor på en och samma plats i geografin så blir det mycket, mycket starkare arbetsmarknader. Ja, men dels får vi stordriftsfördelar. Vi kan alltså sprida ut våra kostnader på fler personer. Men vi får också kortare transportsträckor. Vi kan alltså nå fler kunder, fler andra företag på en kortare tidsperiod. Vilket gör det enklare för oss att handla. Men storlek medför också att arbetsmarknaden kan börja specialisera sig. Man kan bli väldigt duktig på vissa saker. Och man kan också variera sig i en högre grad. Man kan bli duktig på många olika saker. Vilket gör att när till exempel en pandemi slår till. Ja, då kanske man inte bara behöver förlita sig på ett par tre industrier. Utan vi har 10-15 andra att förlita oss på. Som kan faktiskt fungera som startmotorer den dagen den här pandemin är över. En stor arbetsmarknad innebär också att man kan matcha. Mycket bättre på arbetsmarknaden. Vi kan alltså sätta rätt person på rätt arbete. Och det gör ju att vi också får en bättre, så att säga, att vi kan utnyttja vår arbetskraft mycket bättre på en stor arbetsmarknad. Och vi får också bättre kunskapsutbyten. Många människor med olika bakgrund träffas och lär ut av varandra. Så alla de här faktorerna sammantaget gör att det skapas en slags produktionspremium i stora städer. Och det gör också att man kan betala en högre lön till de som jobbar i städerna. Och hela den här produktionspremien, den ligger faktiskt kvar i ganska hög grad även under en pandemi. Någonting som jag ska återkomma till. Och hela den här faktorn har också gjort att väldigt många människor under lång tid har flyttat mot städer. Så låt oss ta en titt på nästa bild som är en Sverigekarta istället. Det här är alltså en karta över Sveriges kommuner idag. Om ni tittar väldigt, väldigt noga på den här kartan så kan ni hitta en liten röd fläck. Den lilla röda fläcken, det är Stockholms stad. I den lilla röda fläcken, när jag tog fram den här kartan för några år sedan, så bodde det drygt 935 000 människor. Idag bor det ännu fler där. Det var lika många människor som bodde i alla de 111 gula fläckarna sammantaget på den här kartan. I den lilla röda fläcken så bodde det drygt 5 000 invånare per kvadratkilometer. En del av de här gula fläckarna så bodde det en halv person per kvadratkilometer. De här skillnaderna skapar otroligt stora
skillnader i sig, vilka förutsättningar vi har att göra saker runt om i vårt land. När vi pratar stadsplanering så är det en helt annan sak att tala om en stad där det bor 5000 invånare per kvadratkilometer jämfört med en kommun där det bor en halv person per kvadratkilometer. Vad man kan tillhandahålla i form av kollektivtrafik blir naturligtvis helt olika. Bor man en halv person per kvadratkilometer så kanske man inte ens funderar på spårvägar. Jag menar, då funderar man på, kan vi ha kvar bussen överallt? Kan den gå mer än en gång om dagen? Och så vidare. Man diskuterar, kan vi behålla skolan? Kommer vi ha sjukvården kvar? Kommer det finnas en polis om jag behöver den? Den typen av utmaningar finns inte i den lilla röda fläcken på samma sätt. Men där har man sina egna utmaningar. Hur sjutton ska jag ha råd att bo här? För här sticker huspriserna iväg. Här har vi mycket högre grad av segregation och en helt annan typ av utmaningar. Och den här skevheten gör att vi har väldigt svårt att förstå varandra runt om i landet. Och faktum är att i 44% av landets kommuner idag så är det fler anställda på Systembolaget än vad man har poliser. Och det signalerar ju att ändå har hänt någonting konstigt i skevheten med vårt land. Men varför ser det ut så här? Ja, för att förstå det här mönstret så tror jag man behöver förstå vad som faktiskt ligger bakom och driver den här urbaniseringen. Och därför tänkte jag att vi skulle ta en titt på nästa bild. Det här är en graf som visar alla som har flyttat från en kommun till en annan kommun mellan två år. Så den stående axeln här visar alla flyttar och den liggande axeln, det är hur gamla de var som flyttade. Och man behöver ju faktiskt inte direkt vara Einstein för att se att fönstret är öppet där mellan 18 till 35 år. Det är alltså 18 till 35-åringars boendeval, var de vill bo någonstans, som i oerhört hög grad driver vilka platser som växer och vilka platser som krymper. Och här kan man återigen lite grann relatera till pandemin. För att när vi säger en sån där sak som att kommer urbaniseringen att upphöra, ja, då kanske man ska fundera på, kommer den här pandemin påverka 18-35-åringars intressen och vad de vill ha utav sin plats i någon högre grad? Ja, tror man det, ja, då kanske man tänker en mindre påverkan, eller större påverkan av den här pandemin. Men kan vi förvänta oss att 18-35-åringar fortfarande kommer tycka att det är ganska kul med kaféer och nattliv och så vidare när pandemin är över? Ja, då kan vi nog också förvänta oss en fortsatt urbanisering efteråt. Och vad har då platserna gemensamt som ändå har fortsatt att växa? Ja, jag brukar säga att tycker man att det här känns intressant och skulle man vilja läsa ett akademiskt arbete om växande platser så läs Consumer City av Edward Glaser med kollegor. Professor vid Harvard, mest citerad idag nästan på vårt område. Det de gör i det arbetet är att de kategoriserar platserna som växer och säger vad skiljer de från platserna som krymper? Och deras budskap är glasklart att de platserna som fortfarande växer, det är de som ser sig själva som en plats för konsumtion. Och inte längre en plats för produktion. Och kanske borde vi inte konsumera så mycket, säger ingenting om det. Men platser som växer, det är de som har en mångfald i sin konsumtion. Och det här känner ni säkert igen er i. Åker ni till en plats där ni inte har varit innan och ska ut och äta lunch så är det mycket roligare att hitta en libanesisk, en mexikansk och en italiensk restaurang än bara en pizzeria och en Sibylla. Växande platser är också estetiskt tilltalande platser. Någonting som vi faktiskt bortser från kanske lite grann när vi utvecklar våra städer idag. God offentlig service, bra skola, vård och omsorg, kollektivtrafiken som vi har pratat om måste ju fungera naturligtvis. Men här tenderar vi ofta att stanna och tro att det här kommer att räcka för att man ska vara en växande plats. Tvärtom så kommer man behöva spela på alla de här faktorerna för att vara en växande plats i framtiden. Hastighet och densitet. De hänger lite grann samman också. Att våga förtäta, att våga bygga lite mer på höjden än vad jag gjort hittills. För att om det tar lång tid att nå fram till de där roliga grejerna, kaféerna, nöjerna, mötesplatserna, så kommer värdet av det att vara mycket lägre. Och naturligtvis de där höga lönerna som vi pratade om förut som hängde ihop med produktionspremien från större platser. Alla de här sakerna kännetecknar en växande plats. Och slår vi ihop den här variationen och skönheten och den goda offentliga servicen och hastigheten och densiteten och alla de där roliga grejerna, ja, då skapar också staden en slags livskvalitetspremium. Och det är egentligen den här som kanske har drivit utvecklingen, som har fått 18-35-åringar att välja städer framför mindre platser under en så lång tid. Och det är ju också den här faktorn som i så hög grad har strukit på foten i en tid av distansering när vi inte längre kan mötas och umgås som vi har gjort förut. Så kommer den
delen då medföra slutet på urbaniseringen? Nej, kanske inte. För man ska komma ihåg att även när den delen får stryka på foten så har ändå staden fortfarande kvar sin produktionspremium. Den ligger kvar i grund och botten. Det var den som skapade stadens styrka redan från början. Och slår man ihop den med livskvalitetspremien så får du egentligen en jätteenkel ekvation som räknar fram huspriserna på din plats. Och det här är också det som förklarar varför vi har betalat kanske allra mest i landet för att bo i och väldigt nära Stockholm. Kommer det då försvinna den här känslan av att vi vill vara nära varandra? Nej, kanske inte. Som sagt, vi har haft pandemier förut, vi har haft utmaningar förut. Men jag tänkte avsluta med att citera den gamle Nobelpristagaren Lucas som sa så väldigt klokt att "What can people be paying Manhattan and downtown Chicago rents for if not for being near other people?" Vi kan gissa att vi faktiskt kommer tillbaka till en någorlunda normal framtid. Tack! Tack så mycket, Charlotta. Staden står sig, verkar det, Mark. Ja, jösses, alltså man blir ju varm i hjärtat när man hör allt det här vurmandet för staden. Jag älskar det. Ja, men man tycker ju synd om den här halva personen, va? Ja. Alltså, ja, hur klarar han eller hon sig? Ja. Alltså, det är, för mig är detta nästan en icke-fråga. Alltså, det finns, menar jag, inget som helst hot mot staden. Det finns, precis som Charlotta Melander säger, att människor älskar att vara nära människor. Det finns ingenting som kan stoppa oss från att trängas i köket på den där festen när den här pandemin är över. En mer relevant fråga är ju, som Charlotta också är inne på, vad kommer hända med landsorten? Kommer den att finnas kvar? Kommer vi att kanske få ett parti som hävdar att vi kan inte bekosta sjukvård, vi kan inte bekosta poliser på de här orterna. Ni får helt enkelt flytta härifrån och in till storstan istället. Och för att knyta tillbaka då till det, Lina, så är det kanske kollektivtrafikens utformning framöver kan ändå hjälpa att hålla den här balansen igång mellan stad och land. Vi får se. Det är mycket, det är mycket möjligt, och det pratas ju mycket idag om att coronan gör att de kanske lite större orterna som exempelvis Kalmar kommer att få fler, Halmstad kommer att få fler boende tack vare att man jobbar mer hemma. De där sommarstäderna som man ju älskar att vara på, kanske, men som är omöjliga att vara på för man har ett intensivt jobb i Stockholm eller någonting sådär. De kanske kommer att få fler personer. Men det är under en övergångsperiod, skulle jag säga. Alltså, det här är en pandemi som varar under ett par år. Att den skulle bryta tusenåriga vanor av att vara nära varandra, det kommer den inte göra. Alltså, de här första frågorna som vi hade i Mentometer, ja, pandemin kommer påverka resor, ja, pandemin kommer påverka var vi arbetar. Marginellt, skulle jag säga. Ja, det är sant, men samtidigt så undrar man ju vad som händer med de stora städernas kärnor till exempel. Det vet vi inte när nu kontoren förefaller avfolkas och så vidare. Så vi kanske ser nya rokader där i nyttjande, tänker jag. Möjligen kommer det att alltså jag tror det digitala kommer att förbli. Så det kommer nog inte vara lika många som pendlar till sitt arbete som det har varit. Men livet i staden kommer inte att påverkas av coronan, är jag beredd att betta på. Ja, förr i tiden pratade vi om boomtown som uppstod där det fanns till exempel guld att gräva efter eller vid gruvor och så. Nu pratar man om zoomtowns, så vi får se om det är där vi hamnar när vi då kan verka och leva på lite distans. Jag tänkte ifrån att också, Charlotta sa också, som skulle vara kul att påpeka, att man brukar ofta prata om att det är så fruktansvärt dyrt att bo i stan. Men städer är ju, om det är välfungerande städer med tillräckligt mycket folk i dem och tillräckligt hög företagsamhet, väldigt, väldigt generösa platser att bo på. Alltså, det är förhållandevis billigt många gånger att bo i innerstan om man jämför det med att bo ute i ett miljonprogram exempelvis, där det inte bjuds egentligen på någonting överhuvudtaget. Du betalar en hyra som är jämförbar många gånger med den hyran du betalar inne i stan, men du får ingenting annat än tak över huvudet. Nej, den där urbana kvaliteten är något vi eftersträvar. Låt oss gå över till våra vänner i sittgruppen, för nu börjar det gemensamma samtalet med föreläsarna. Så häng med oss.
Hallå Dan, hallå Lena, hallå Charlotta. Härligt att ni har funnit er till rätta här i vår sittgrupp. Lena, du som är längst bort, jag tänker vi börja med dig. Det här att vi nu... alltså att målpunkterna ändras, förefaller, och resmönster ändras. Vad får det för betydelse för utvecklingen av staden att vi inte längre kan förutsäga på samma vis mönstren? Ja, det ställer ju krav på en ökad flexibilitet. Mm. Att vi ska ha örat mot marken, att kunna följa efter. Samtidigt så om vi bara tar stöd från det som finns så är det ju ändå, om man ser för kollektivtrafikens del, utöver de här mer fasta punkterna med väldigt, väldigt starka stråk, så finns ju stora möjligheter att ha just den här flexibiliteten, att utnyttja digitaliseringen, att inom ganska så snar framtid är ju den här linjelagda, tidtabellstyrda trafiken kanske ett minne blott. Mm. Ja, vad tror du, Dan? Är det passé med att vi kan läsa tidtabellen vid hållplatsen, att då går bussen eller... Om det är passé med tidtabellen är det för att kollektivtrafiken är så, kommer så ofta att man behöver inte kolla på tidtabellen, förhoppningsvis, åtminstone i de städer som CFT jobbar med. Nej, jag tror absolut inte att det är ute på kollektivtrafiken, och jag tror att även i USA, som sagt, det här är någon slags utrotningshot som ligger över, tror jag att pengarna kommer hittas till att stärka upp kollektivtrafiken, åtminstone ett antal stråk. Det man gjorde i San Francisco just nu var ganska intressant, att verkligen ställa om hela kollektivtrafiksystemet för att betjäna de som inte kan stanna hemma, de som måste ta till sig sjukhusen, till matbutikerna, de som jobbar och håller samhället igång medan vi andra sitter hemma och knappar på datorn. Mm. På så Lena, det här med flexibel kollektivtrafik, är det framtiden? Det är ju en del utav. Det är ju absolut inte så att våra linjelagda trafik kommer att försvinna. Vi ska ju se det som ett komplement där vi har en problem att kunna tillgodose en tillgänglighet i olika områden. Och mitt fokus är kanske mest utanför staden eller den täta urbana miljön, får man också ha i åtanke. Det är där min vinkel är. Och den ska vi inte glömma heller. Det är väldigt lätt att vi fokuserar på staden, men väldigt stor del av trafiken som vi har i staden genereras ju utanför den urbana miljön. Mm. Så att det här uppdelningen stad-land, det är jätteviktigt att vi håller ihop det. Charlotte, vad tror du det betyder med flexibel kollektivtrafik just för att hålla hela Sverige levande? Ja, men återigen, precis som Lena säger här, så tror jag att man behöver ha på sig någon slags geografiska glasögon när man pratar om den frågan. Mm. För att det är en typ av fråga när man pratar om den typen av städer som du lyfter här. Och det är ju en stor del också av befolkningen som bor där. Men en ännu större del av befolkningen bor inte i den typen av städer. Och för dem så är ju kollektivtrafiken helt avgörande om vi vill försöka få bort bilen till exempel. Jag menar... Att säga att vi ska åka kollektivt om det går en buss en gång om dagen, det blir ju bara konstigt. Det skulle ingen människa acceptera någonstans. Och samtidigt är det så pass få människor så att det är svårt att hålla igång en kollektivtrafik, och man kanske är helt beroende av bilen. Så att just därför när vi pratar kollektivtrafik så tror jag det är oerhört viktigt att definiera vad är det för typ av plats vi faktiskt talar om här. Och inte tro att lösningen på ett ställe kan appliceras på fler ställen. Nej. Och det är så, vi tänker på Dans exempel från världen. Vi står inför liknande utmaningar, men de tar sig helt olika gestalt beroende på stadens förutsättningar. Lena, vad skulle stå i vägen egentligen för ett flexibelt kollektivtrafiksystem med det vi har idag? Också understryka igen att det här är ju en del utav ett tillägg till den övriga mer kapacitetstunga delen av kollektivtrafiken. Men man ska säga att tekniken finns där på plats. Egentligen är det ju att det är så fruktansvärt dyrt att ha de här i de glest befolkade delarna. Så där får man ju fundera på, och det är där jag skulle vilja inkludera det snarare, så att man kan se det som en annan service som vi ger utöver att vara transport, som också skulle kunna göra att vi kan motivera de här lösningarna i områden som vi idag inte anser att nej, det är inte ekonomiskt försvarbart att ens tänka det. Mm. Men lyfter vi blicken mot de klimatutmaningar vi har, så har vi ett annat tryck i att kunna genomföra den här typen av lösningar. Mm, så att det handlar om ekonomi och det handlar om organisation också. Alltså hur ser ansvaret ut för kollektivtrafiken? Ja, precis. Och ja, som du säger, det kan vara betalningsmodell, det kan vara fördelningspolitik och naturligtvis i botten kollektivtrafikens uppdrag. Vad tänker du kring detta, Dan? Är det ett rimligt komplement till den kollektivtrafik vi har idag?
Jag skulle nästan beskriva all annan form av trafik som en komplement till kollektivtrafiken. Ja. Så är det även inkludera saker som mikromobiliteten, ja, möjlighet att gå och cykla. Bilen i sig är en komplement till kollektivtrafiken i många städer. Mm. Och jag tror det här, som många är inne på nu, det här samspel mellan stad och land är ganska viktigt att inte glömma. Och vi på C40 kanske har lite väl storstadsglasögon, men det är klart att våra städer sitter inte i någon ör utan någonting runt omkring, utan de är helt beroende av regionen runt omkring. Regionen runt omkring är helt beroende av staden. Hur man får ihop det här pusslet. Jag tycker infrastrukturministern var inne på elektrifiering av bilar till exempel. Och det tycker jag vi behöver fundera verkligen. Var i landet ska vi satsa på att främja den utvecklingen? Mm. Är det i städerna? Det finns kanske de som har råd med det. Och det är kanske lätt att få till en laddnätverk. Eller är det ute på landet där de här samhällen som du pratar om som har inte någon möjlighet? Vi kan inte tvinga folk som borde inte leva utan bil. Det är inte möjligt. Det går inte. Så det är de resor som vi ska elektrifiera så fort som möjligt. Carlotta, får jag bara ställa en fråga? För jag tycker att det här är nu är inte det här egentligen min grundkunskap kollektivtrafik, utan jag är regionalekonom. Någonting som jag ser inom regionalekonomin så är det att de här mindre platserna löser vissa av sina problem genom att skapa servicepunkter. Det vill säga att istället för att lägga ner arbetsförmedling, försäkringskassa och bank och så vidare, så kanske de synkar en lokal och bemannar en dag i veckan och så delar man då den här funktionen. Ja, ja. Jag skulle man kunna tänka sig att man gör något sånt med kollektivtrafiken? Alltså att kan man istället för att bara köra en buss och vänta att någon kanske ska hoppa på och hoppa av, att man också där kanske skulle kunna ha haft ett rullande bibliotek längst. Alltså, ja, lite någonting att man skulle kunna synka och flera typer av användningsområden för att kunna bättre försörja dess existens på vissa delar. Vad tror du om det, Lena? Vänder mig till dig. Ja, jag kan säga, idag finns ju redan vårdcentral på jul uppe i norra delen. Vi har kultur som kommer ut till regionerna via buss. Kanske man då skulle till och med kunna ha några passagerare på de här. Ja, men nu är det väl inte så frekvent det så här. Men visst. Det finns ju bussgods till exempel, en viss del av godstransporter sker också i någon slags samlastning här. Mm. Mark, stadens attraktivitet, för att landa i det som du så älskar. Hur påverkas den av mobiliteten? Alltså, jag tror inte ens val av plats att bo egentligen påverkas så vansinnigt mycket av just det. Jag tror man har andra kriterier för varför man väljer att bo i en stad. Man vill ha nära till de där faciliteterna som Charlotta nämnde initialt. Så att jag tror inte att det påverkar jättemycket faktiskt. Mm. Men man tänker om fina stationer till exempel som mötesplatser och så. Man skulle väl kunna ändå bygga in det när man planerar trafiken? Ja, men absolut. Alltså, det är ju nyckelbyggnader, de som är sammanknippade med kollektivtrafik. Och kollektivtrafiken är ju i sig ett väldigt synligt element. Jag menar, i vår hemstad Göteborg, så där vi båda kommer ifrån, där är ju spårvagnen väldigt, väldigt tongivande för hela Göteborg. Mm. The double-decker buses i London till exempel. Det är ju sådana där designelement som påverkar, och de påverkar ju inte bara innerstan, utan de påverkar ju också ut i Bergsjön och Hammarkullen och så vidare. I områden där, som kanske behöver förskönas delvis. Så att kollektivtrafiken har ju en estetisk aspekt också som man inte ska underskatta. Ja. Och stationsbyggnader är ju av hävd, av tradition, oerhört stiliga byggnader. Mm. Mm. Ja, precis. Och då blir det på något sätt, och det kan vara i bästa fall en identitetsskapare, och då är vi ganska långt ifrån till exempel med kollektivtrafikens vision. Nu gör vi det ännu större, det begrepp som Lena och hennes kollegor lanserar. Absolut. Men icke förty. Hur är det med attityden till trafikplanering? Det kan vara en lite knölig fråga, men Charlotta, attityd till förändring och utveckling, så spelar det roll för en stads eller en plats attraktivitet? Kanske, jag har inte någonting direkt på fötterna vad gäller i relation till planeringen av trafiken, men däremot så redan nämnda Jane Jacobs här har ju en sån här klassisk kommentar när hon får frågan om hur det kan komma sig att vissa städer utvecklas jättebra medan andra inte utvecklas alls, trots att de på pappret har samma förutsättningar. Mm. Och då sa hon att det är närvaron och frånvaron av squelchers, sa hon. Alltså de här bromsklossarna på svenska då. Alltså, är det här en miljö där man gärna bejakar förändring, bejakar roliga nya grejer och vågar testa, eller är man den där typen av plats som säger, ja, kanske inte här, vi vill inte testa det. Och att det är de som gör skillnad om
på marginalet så om det går bra för en plats eller inte. Ja, så ja, att attityder här indirekt skulle faktiskt kunna spela en ganska stor roll. Bakom vi Nej, men jag tänker att det, av de här städerna som jag har varit i med Stadsinspektionen, P1-programmet som jag leder, ett 40-tal städer nu, där är det nästan alltid synonymt med en person om staden har en positiv utveckling. Faktiskt. Det kan vara en privat företagare som är beredd att investera i sin stad eller en politiker som är väldigt, väldigt engagerad. Alltså den där den individuella kraften är ju ofantligt viktig. The Squelches, nimbyisterna, de finns det ju naturligtvis väldigt, väldigt många av, men alltså det, många gånger finns ju anledning också. Alltså man kan ju inte, alltså det får inte bli så att säga ja är det enda rätta. För väldigt mycket av det som planeras och byggs är uselt. Dan, vad tänker du som har den internationella erfarenheten också och antar jag också att man har olika sätt att förhålla sig till detta. Hur ser du på det där med höjd eller tankehöjd och utrymme för flexibilitet eller förutsättningslöshet i de här frågorna? Ja, men jag håller med det som jag sagt hittills, att det handlar väldigt mycket om individer, och det är oftast inte individer i politiken egentligen. Så vi jobbar med väldigt många olika städer i, jag vet inte hur många länder, men 97 städer. Väldigt olika typer av styrelseskick. I vissa länder har en borgmästare ganska stark roll och kan åstadkomma ganska mycket själv. I andra det är mer parlamentariskt som i svenska städer. I ytterligare länder har staden i sig ganska liten makt, utan det är statsmakten eller regionen som har all makt. Men jag tror att jag kan hålla med väldigt mycket att det är individer inom samhället i stort som kanske spelar någon större roll. Det jag skulle vilja säga att det här med NIMBYs är jag lite rädd för, och lite som Mark var inne på, de människor är oftast de som är mest passionerade om staden. Så de nej-sägarna ska man egentligen försöka omfånga, hur säger man? Omfamna, tack. Alltså dra in lite mer och dra in i samtalet, för de som är verkligen passionerade. Det här komedin som är nu, vad heter den, Parks and Recreation, där hon säger vad jag hör är en massa människor som är väldigt passionerade om staden men väldigt högljudd och rakt mot mig just nu. Jag tycker det är ganska viktigt att ha i tankarna när vi som lyssnar på det här jobbar väldigt mycket i samhällsutvecklingsbranschen. NIMBY, för den som inte vet, betyder not in my backyard. Just. Så bygg inget gärna hos dem där borta, men inte hos mig. Charlotta? Nej, men jag tycker just man diskuterar, jag håller med att man ska inte slänga upp var som helst och var som helst och hur som helst. Så där är vi helt överens. Men väldigt ofta sträcker sig den här känslan också bortom byggandet, så att säga. Utan det handlar om mycket andra grejer. Rätten kanske har en konsert på lördagskvällen inne på torget. Nej, då är det vissa som blir störda. Jag får den här typen av, har man jobbat med det här som jag gjort väldigt lång tid, så får man ofta samtal. Jag hade någon kille som skulle servera utomhus på vintern. Han byggde upp en terrass, satt ut infravärme, la ut filtar. Och så tog det en vecka, så ringde någon från kommunen som sa att nej, det där är inte okej för snöröjningen, så det får du plocka ner igen. Vi har ett beslut här från 1989. Alltså den här typen som liksom letar regelverk för att hålla tillbaka roliga grejer i staden. Där tror jag att det blir väldigt farligt, liksom, för att då slutar staden att ha roliga grejer till slut. Och de som vill göra grejer flytta hellre någon annanstans och gör det där. Det är lite svenskt det där, va? Men faktiskt lite. Jag känner det i Köpenhamn. Jag känner hur svensk jag är. När det är lite brötigt nere på gatan så där, så tycker jag att men det var värst för det brötas nere på gatan. Hur var tysta, va? Medan min danska fru då tycker att aj vad det är tjort, mänskliga har skoj. Alltså. Nu har de roligt nere på gatan. Det är ju jättekul. Liksom. Ja, som för detta kommer ju anställda kanske försvara lite grann. Det är oftast tillgängligheten som man vill värna här. Och att se till att vi är en inkluderande stad. Att alla, oavsett hur svårt eller enkelt de har att ta sig fram, kan fortsätta ta sig fram. Så de saker som kanske ser ut som lite glädjedödande egentligen kan ha en väldigt viktig syfte i grunden. Men jag håller med att kommunen kunde bli bättre att förmedla det. Lena, vi ser dig och vi hör dig också, tror vi. Kasta mig in här. Nej, jag tänkte bara det här med just med avvikande åsikter och protester. Jag tänker återigen det här liksom att protester, hur vi än tycker, även om det är något in my backyard, men vi måste ändå komma vidare på något sätt. Så att man ska ju lagom mycket ta hänsyn till de här protesterna för att vi ska kunna komma framåt. Men vi måste ändå ha respekt och man känner sig hörd. Annars så blir det just de här protesterna som gör
en backlash istället för att politiken är ju till viss del lite populistisk. Man vågar inte vara hur mycket motvalls som helst man vill ha stödet i befolkningen. Så att det är ju jätteviktigt att vi ligger före där, att vi har örat mot marken, att vi fångar upp detta, annars kommer det att bita oss i svansen och så tar det väldigt mycket längre till att genomföra det vi vill genomföra. Så att det är ju någonting jätteviktigt att ha med. Mm. Jag tänker, ämnet coronakrisens påverkan på staden, står det ett fönster öppet på något sätt nu för förändring? Mark nickar, så du får börja. Ja, men absolut. Det är ett momentum just nu, skulle jag säga. Jag fastnade vid den här bilden som Dan hade med Berlin till exempel. Där någon trist gatukorsning hade gjorts om, va? Det var Milano. Milano, förlåt. Det var i Milano, ja, exakt. Jag menar, gör det där permanent. Alltså det är nu man måste vara tydlig med, alltså titta på hur ytorna fördelar sig i stan, fördela dem annorlunda nu i nästa steg. Planerar du inte för cykel så får du ingen cykel. Planerar du inte för kollektivtrafik så får du ingen kollektivtrafik. Det är nu det ska ske. Och jag tänker också de begrepp som vi tidigare har kramat som förtätning, som ju har varit en förutsättning där man har sett det som en grund också för en grön stad, en hållbarhetsdriver-stad. Så är förtätningens era över nu då? Nej, det tror jag inte. Jag nästan vågar inte säga någonting med Charlotte bakom mig som har absoluta svaret. Men det tror jag absolut inte. Jag tror samtidigt att vi måste lite grann tänka på hur städ, eller från C40s håll i alla fall, tänka på hur det här urbaniseringen ser ut i andra delar av världen. Visst, i västvärlden är det väldigt mycket vi flyttar till stora städer för att vi vill och vi kan och vi väljer det. Det är väldigt många som flyttar till andra städer som har inte det valet, utan kan inte vara kvar för de svälter ihjäl, eller de har inte tillgång till marken längre och måste flytta in till. Så det är förtätningen, nej det tror jag inte, den perioden är över, men vi kanske måste tänka efter lite exakt hur vi gör det, men inte bara alltså hur vi fysiskt gör det, utan hur de här processerna ser ut, och knyta an till det som har sagts nu om den demokratiska processen. Menar vi allmän en grön och rättvis återhämtning, så är en stor del av den rättvisan att processen blir bra och vi tar in alla röster. Vi behöver inte följa dem, vi behöver inte göra exakt vad alla röster säger, men vi måste ta in dem och ta hänsyn till dem och som Lena säger, verkligen respektera och se till att människor känner sig hörda. Mm. Jag tänker att vi har konstaterat, att upplever jag i alla fall, att stadens värld varar och att det kommer fortfarande vara relevant och det kommer vara attraktivt. Så vad tusan kommer vara annorlunda då, Charlotta? Som sagt, så är det ju, vad jag än säger nu så känner jag att jag spekulerar hej vilt, men om jag ska säga någonting som jag faktiskt tror skulle kunna vara en relativt stor förändring, framförallt i stora attraktiva städer, så tror jag att många företag kommer att märka vad smidigt det var att ha rätt många personer hemma jobbandes och vad mycket billigare man skulle kunna ha kontorsytorna och dra sajsa ner dem, skulle jag kunna tänka mig att många företag väljer att göra, och därmed på sätt och vis då tvinga vissa människor att stanna kvar och jobba mer hemma än vad man har gjort innan. Jag tror alltså inte att det kommer ligga på individerna själva att välja detta, utan jag tror att företagen troligen kommer driva den påverkan. Men det innebär ju också att man kommer att då frigöra mera ytor in i de stora attraktiva städerna, så skulle kunna bli boendeytor istället. Så att jag tror att där tror jag det skulle kunna potentiellt bli ett skifte. Men det är min mest vilda spekulation om vad jag tror kommer att ske framöver. Kanske den genuint kreativa klassen kommer tillbaka, kulturarbetarna, till centrum om det blir billigare att vistas och vara där. Ja, men mer yta så finns det mer utrymme för folk att flytta in. Ja. Lena, vad tror du kommer bli annorlunda? Det är lite vad vi gör det till, skulle jag vilja säga. Vi som sagt, det här, vi har ett fönster här nu och vi kan utnyttja det väldigt klokt. Och ska vi säga någonting om den här eländiga pandemin och någonting positivt, så är det att vi har faktiskt ändrat hur vi reser. Det är någonting som vi brukar anse vara otroligt svårt. Vi har våra vanor, hur vi gör, vart jag åker. Men i den mån liksom vi har gjort resor, så är det ju många som har förändrat sina beteenden. Och kan vi utnyttja det här, så finns det ju en väldigt stor potential. Så att man kan ju ta på sig de där positiva glasögonen och se att, liksom, att det kanske är ingenting som sker av sig självt. Kan vi hjälpa till och facilitera att goda beteende behålls, så har vi en stor möjlighet. Och jag tänker, Dan, nu är vi inne på det som sagt, vad vi faktiskt tar med oss i våra erfarenheter. Och där har ju du en unik utblick med C40. Vad tror du kommer att stanna kvar och vara på lång sikt värde i det här pandemi
i pandemi efterföljningen? Jag tror och hoppas i alla fall att vi tar med oss en bättre insikt om hur allt hänger samman. Mm. Jag tror flera har sagt att det som händer under pandemin, att det är blottat ganska mycket ojämlikheter i samhället. Mm. Och jag hoppas att vi kan ta in den i återuppbyggnadsfasen. Charlotte nämnde vad händer efter andra världskriget, och jag som uppväxt i Storbritannien har studerat ganska mycket vad som hände efter andra världskriget och den samhällsförändring. Väldigt mycket hände i städerna, man byggde om, man byggde nya städer, men det var mest utifrån ett större tänk om hur samhället i stort ska fungera, hur ser välfärdssamhället ser ut, väldigt mycket uppbyggt efter andra världskriget, hur ser hela National Health Service är en uppbyggnad efter andra världskriget, och bygga om städer var en del av det, det var inte helt lyckat, men det var en del av det här större tänket, vad vill vi ha för samhälle och vad behöver vi för städer in i det, och jag hoppas att den kopplingen, kanske med lite klokare än vi gjorde då, men ungefär, vi ser kopplingen är mycket bättre, vi ser hela bilden, hoppas jag. Vi har andra redskap, och vi kommer förmodligen behöva förändra vårt sätt att arbeta, organisera och samverka rejält här. Mark Isitt, famous last words får det bli nu då. Jag tror på en statsrenässans. Alltså. Mm. Jag tror att coronan kommer ha väldigt, väldigt positiva effekter. Jag tror att vi kommer att börja ta våra städer på allvar, som vi inte har gjort på väldigt, väldigt lång tid. Vi kommer börja nyttja våra städer. Nu kan vi inte resa till Siena och gå på torget där, utan då får våra egna torg se till att vara lika vackra som Sienas torg. Så det tror jag. Och jag tror e-handeln har ju utmanat som ett jättestort problem. Jag tror att det är en jättepositiv utveckling. Du kan inte bara hänga ett sladdrigt plagg på en galge och tro att du ska kunna casha hem. Du måste erbjuda någonting mer. Städarna måste ta sig lite grann i kragen. För nu gäller det. Jag har fått lite information här av vårt crew att bildkvaliteten på sändningen idag har tydligen inte varit helt perfekt dessvärre. Men inspelningen kommer att finnas på programsidan under dagen för den som vill uppleva den i helt perfekt skick. Så. Jag tänkte att vi skulle se om vi kan avsluta med en mentifråga också här till vår publik som så troget har följt oss under förmiddagens plenum. Kan vi få upp en mentifråga? Och medan den kommer så vill jag tacka Dan Firth och Lena Iselius, Charlotta Melander och Mark Isitt för era vansinnigt kloka och intressanta inspel i detta som jag hoppas bara är början av en diskussion. Vi ska se om Menti kommer upp där på sikt. Hur kommer staden att utvecklas? Till det bättre, till det sämre eller ingen skillnad? Vad gäller antalet respondenter har vi inte fått in så många. Nu exploderar det här så att vi ser att det är klart ledning för alternativet till det bättre, men vi har 5 stycken pessimister som vi kanske hade varit på riktigt nu att vi hade sett fysiskt sett. Vi kan ses efteråt och diskutera detta, men jag hoppas att ni fortsätter alla dessa trådar i diskussioner som har uppstått under eftermiddagen gemensamt när ni också får tillfälle att vara med i chatt och ställa frågor och lämna synpunkter under våra sessioner under eftermiddagen på detta alldeles speciella och alldeles angelägna Transportforum 2021. Klockan 13.00 sparkar igång igen. Du vet att du hittar oss via konferensens hemsida och där får du all vägledning du behöver. Tack så länge och ha ett fortsatt givande Transportforum. Hej då!